Då har Backspin hamnat i Stockholm. Backspin. Ja, just det. Underbart. Och då sitter jag med, ja, jag träffar nästan bara levande legender i den här podden. Sten Hallström, a.k.a. Stonebridge. Just det. Välkommen hit. Tack ska du ha. Och vad roligt att jag får komma till din studio här och titta hur du har det. Ja, men det är härligt. Lite historia är alltid nyttigt. Ja, men det, visst är det så. Jag tror det. Och jag börjar den änden jämt. Du är inte 20 längre. Nej. Och du är extremt produktiv. Du släpper egna mixar, egna remixer, egna låtar. Turnerar varenda vecka i hela världen. Ja. Det är alltså, det är någon slags, jag frågar mig själv ibland, vad håller jag på med liksom? Det känns som en sån här inre calling liksom, att det måste, det känns viktigt på något sätt. Mm. Man måste framåt. Och jag tror att det kommer i andra, alltså när vi började så var det att alla sa, det går inte, så där kan man inte göra. Man kan inte spela, man kan inte göra det, man kan inte, som DJ kan man inte göra en skiva. Alltså det var mycket sån här anti, så att det blivit någon slags, man startade med känslan att man måste bevisa att det går visst att göra. Och sen så har det bara fortsatt liksom. Och då har man, men hur känner du nu då? Känner du att det är, alltså, nu är drömmen uppnådd, nu jag lever som jag ville göra? Jag kan tänka mig att Avicii och de här lite större som drar in, som kan charge liksom $100,000 för ett gig, de kan nog känna det liksom, att man kan käka ett slott om man känner. Ja. men jag jobbar jävligt hårt och det är liksom det, jag satsade på redan tidigt att jag kallar det för Quincy Jones-kurvan. Mm. Alltså han började liksom som en liten jazzkille och koka te till grabbarna i studion liksom, och liksom sakta men säkert har han växt upp till nivå. Och sen gäller det att hålla sig på nivå. Alltså man kan ju fuska liksom och göra en sån här supertönt hit liksom. 1, 2, 3, hoppa allvar. Och sen så blir det en superhit i Sverige. Så får man bokningar i ett halvår och bara galet liksom. Får stå på barer och ja, hoppa, ja, på precis. Diskarna. Och man kanske är fotbollsmålvakt som är DJ. Eller, man, ja, du vet, det finns massor med sätt att bli känd liksom. Men problemet med det är att sen när hitten är över så blir man liksom så här något som katten släpar in liksom. Då är det så här bara, då är det next. Så därför så, min teori är att alltså man kan ju ta karriären som en peak, en enorm peak, och dra in oerhört mycket pengar och bli jättekänd under en kort period. Eller så håller man sig lite i bakgrunden och jobbar sakta men säkert, men håller den nivån. Så det är så jag har jobbat. Men har du varit dedikerat så? Alltså det från alltså karriärsvalet från början, så här, nu ska jag jobba på det här sättet. Har det smugit sig fram? Nej, jag har inte ens tänkt på. Folk frågade under 90-talet, ska du inte göra ett album? Ska du inte göra någonting? Nej. Jag var i bakgrunden, jag var producent liksom och remixare. Och på den tiden var det ju sinnessjuka pengar i remix. Alltså varenda release på alla bolag i världen, alltså större bolag, de hade ju typ 100,000 spänn för remixar och sånt där. Så de bara pytsade ut. Skulle man nämna sådana siffror nu, skulle få hjärtattack där uppe. Alltså. Du kan få 5,000 spänn ja, på kaffe. Ja, det är precis. Det är väldigt mycket, alltså vi kan komma dit sen, men alltså, det är väldigt, de utnyttjar väldigt mycket yngre producenter som, det här är bra för dig, du syns här, vet du. Gör den här mixen till mig så ska vi se till att du blir känd. Jaha. Många går på där, även med spelningar. Spela här gratis, vet du. Du kommer få en jävla, folk kommer se, vet du. Det kommer bli skitbra. Och det är lite tragiskt, alltså väldigt många yngre producenter och DJs blir utnyttjade på det sättet. Mm. Det är bra för dig. Ja, men alltså, jag kan förstå samtidigt, alltså, med den här försäljningen vi har idag liksom, och det finns ingen budget. Men det finns ju en gammal, betalar man inte för det så kan det inte vara bra. Mm. Alltså, det finns en sanning i det uttrycket. Mm. Det är bra. Du, Sten, du är född i Stockholm. Ja. Det kan man nästan höra på. Ja, söder. På dialekten, Södermalm. Ja. För en herrans massa år sedan. Ja, 1961. Ja. Hornsgatan 29B, 5 trappor utan hiss. Härligt. Ja. Och musiken fanns i familjen från början? Ja, det var ju min far. Han var ju väldigt, han spelade piano och gillade såna här Broadway-typ saker. Stora, svepande verk, liksom sjöng han. Hittade på, skrev lite egna konstiga låtar och vi tyckte det var superpinsamt. Speciellt när det var andra släktingar där han skulle spela och vi ville gömma oss bakom en soffa liksom. Min mamma, hon var mer, hon var arkeolog. Båda var akademiker så att de jobbade alltid. Och jag tror att jag har blivit inspirerad. Man måste liksom jobba. Det är något sånt här som är inpräntat. Det här i mitt DNA. Lutherska läraren. Ja, men alltså de jobbade jämt. Alltså det var söndagar och när jag var 2 veckor släpade jag med till Italien. För att sitta i en liten barnvagn när hon grävde en grav ner i Pompeji liksom och såna okay. saker. Ja. Så att det, för mig var det helt naturligt att man reste, att föräldrar jobbade jämt och liksom, det var inget konstigt. Nej. Men det var väl så att
Ja, sen kom Bowie där och jag fick, kommer ihåg en julafton när jag fick Ziggy Stardust albumet och jag blev helt betagen av det här. När du kanske var 78? Ja, jag måste lite äldre, men 72. Jag fick den, ja det var det året den kom ut, det måste vara 72 eller sånt, ja. Där. Var du 11? Ja, 11 då. Och jag såg det här och blev betagen och så gick jag med i hans fanclub, kommer jag ihåg. Det var sån här gult papper jag kvar fortfarande. Så man fick, men då fick man skicka vanlig post? Ja, du fick skicka med post liksom. Och sen så tog det veckor så fick man det här kortet. Man fick skicka en sedel, två pund sedel. Ja, just det. och då började man spela gitarr liksom. Och jag hade en kompis som såg ut som Bowie. Han visade mig massor med saker. Men var det det som inspirerade då att börja spela liksom? Ja, det var nog Bowie. Det var den vevan man började. Alltså gitarr var, alltså 70, nu är det liksom DJ, men då var det gitarrist liksom. Det var ju coola som man kunde vara. Så det var ju så här lite konstiga band, konstellationer. Vi hade aldrig några sångare, så vi fick ju aldrig några gigs liksom. Vi spelade bara garage. Och det ringde i öronen liksom, trummen. Man fick ihop. Vi hade liksom, någon hade en virveltrumma, någon, alltså man plockade ihop lite grejer, så spelade man där. Alla körde igenom samma förstärkare, distade utav helvete liksom. Men det blev liksom aldrig någonting. Men sen, och sen kom disco där runt 78-79. Och jag var inte så här superfan, jag gillade Yes och Genesis, progressive rock liksom, stora feta ljudbilder liksom. Så var det en kompis som släpade med mig på klubbar liksom, och tyckte man, det här var ju lite cool alltså. Sen skulle min syrra ha studentfest, och min pappa tittade igenom budgeten, och det stod DJ, 500 kronor, det här går inte. Du är DJ, sa han till mig då. Va? Ja, men du har ju skivor. I hans värld var det, så har man skivor då är man DJ liksom. Men hade du mycket skivor då? Nej, jag hade köpt. Vi är sådana här klubbkids. Vi sprang ju på Grand Garbo och liksom klubbarna, Tramp, New Generation, alla de här klubbarna. Så gick man och köpte. På den tiden då, när man hörde något bra liksom, så frågade man vad det här. Och så skrev man upp det på en liten lapp liksom. Så gick man till skivor, för han köpte en 12 då liksom. Så jag hade väl en samling, en ölback liksom, med vinyl. Sen var det en kompis som hade varit DJ på lite tidigare, han hade två backar. Så jag frågade, kan inte jag låna de här? Så sa han, du måste ha en SL-1200. Så då köpte vi varsin, vi hade inte råd att köpa två. Ja, just det. Så han köpte en och jag köpte en. Och sen så lånade jag en mixer och så hade jag en jävla högtalare. Och han tyckte, det här går för fort, det här går för fort. Liksom så här, du får lugna ner nu. Liksom. Jag gick in då i min entreprenörsanda. Liksom. Nu ska vi bli DJs. Köpte hela, för ett gig köpte hela riggen liksom. Och det var den första studentfesten. Och det är ju så att de flesta planerar inte DJ för studentfesten. Så här, de lämnade det till slutet. Och de tyckte jag var så bra. Så jag fick alla, jag hade printat visitkort som satt i en liten hållare. Så att alla i hennes klass bokade ju mig. Så det var ju typ 20 gigs i rad där. Hela den bra. Ja, det var skitbra. Maj 83 då, så jag spelade typ varje dag en månad. Och kände, det här är det shit liksom. Men det verkar lite så här, alltså 83, 22 bast någonstans. Ja. Och entreprenörsandan var där då liksom. Ja, med visit och bio, massa Bowie, Beatles museum och, alltså sen jag var 12 år sedan jag hade såna här verksamheter liksom. Jaha. Alltså med bion var det att man tvingade ner någon släkting att betala 2,50 för att se en 8mm film liksom. Som du hade gjort också eller? Ja, ibland gjorde vi, och så ljudet var kassett, så man var tvungen att ha en cue liksom, man skulle trycka på kassetten. Ibland stämde inte synken och fick man liksom fixa lite. Ja, just det. Ja, det var jävligt patetiskt, men det var ganska roligt. Hur som helst så. Men vad var det för högtalare på den tiden? Det var stora as. För jag såg dem för inte så länge. Jag tror att inte slängde dem. Det var någon skivaffär i Vällingby som hade byggt custom made av köks. Det är sådana här blanka köksbänksmaterial, hade han byggt två basar. Aha. Och så var det två toppar. Och så hade de sådana här schysst galler på det. Så jävligt respektfullt ut. Så jag köpte dem. Jag tror de var orange. Typiskt nära 70-tals köksfärger. Orange då. Och rött liksom. Så jag målade om de vita. Och sen så rockade vi ut på den här klubben. Det lät rätt bra. Jag köpte någon maranssteg. Jag kvar fortfarande. På någon affär på Sveavägen hade rea liksom. Och sen så hoppade den här killen av. Han tyckte det gick för fort. Och efter de här studentfesterna kände jag att det här funkar nu. Och så sa jag till en kompis, nu måste vi starta klubb. Så vi gick till en liten äcklig, som vi kallar spyfik liksom, på Kungsgatan som heter Lilla Vivel heter det. Lilla Vivel? Ja, det var ett konditori och bredvid var en lunchrestaurang. Så vi knackar på det, kommer ut en kock med skitigt förkläde liksom. Så, åh, tjena. Ja, vi ska öppna klubb här. Åh, roligt, för jag tänkte ju alltså. Kan ni någonting? Du, vi kan allt om det. Ljög vi då liksom. Så vi kunde gå ner, då hade de nere, hade de en sån här liten festlokal, ett rum, ner för en trappa. Då visste man ju inte att gå ner för en trappa till ett rum utan där man kan gå runt i döden för en klubb liksom. För att en klubb ska fungera måste ju vara rundgång. Du har ju dansgolvet i mitten så kan man gå runt dansgolvet. För folk vill ju titta på folk. Det fattar vi inte då, så vi hoppar på det där. Och det var ju för sig jävligt bra, för man var tvungen att spela jävligt bra för att hålla de här jävlarna där nere. Så då fick man ju lära sig ADHD-mixning, alltså inte för långa låtar och klippa. Och
Det gick skitbra. Vi lyckades hålla liv i det där i 3 år. Det här är mitten på 80-talet? Eller? Ja, 83 öppnade vi. Vi lyckades hålla igång till 86. Mm. Fellini hette klubben. Jag har brev fortfarande från regissören. Jag fick tillstånd att använda hans namn. Ah, du frågade? Jag skrev ett brev och fick ett brev tillbaka. Det fanns ju ingen e-mail eller någonting. Ja, just det. Fan, det är stort ändå. Ja, det borde Fredrik man frama Fellini. In. Alltså. Jag ska försöka hitta det där och rama in det någon gång. Sen kom den kille som heter Ludde Lindström. Han hade trendiga rockklubbar och de fick fullständigt rättigheter i den vevan. Och då kände han att de här små killarna funkar inte. Så då tog han över och gjorde en klubb som heter Cool Cat där. Och jag började då spela på make-up och konfetti med Sydney, alltså gay-svängen. För de gay-klubbarna hade jag öppet på söndagar och så här mystiska dagar, torsdagar. Så det fanns ju mycket gigs liksom. Och då började man träffa andra DJs i skivaffären. Mm. Bland annat Robin Rass. Man träffade, René var ju kungen. Ingen vågade prata med René. Han spelade på Dailys. Först Garage och sen så då på Daily News. René Hedemyr. Ja, René Hedemyr, precis. Han var ju kungen. Liksom, tekniskt fulländad. Liksom. Man stod där i smyg och tittade när han mixade. Hans bästa trick var att han hade en mix med 2 låtar. Båda reglerna uppe på mixen. Så frågade han, ska du någonting att dricka? Så går han till baren. Båda reglerna uppe, båda skivorna låter. Han går till baren och hämtar en cola då. Här, varsågod. Och sen gör han klar mixen liksom. Det var hans absolut bästa show-off liksom. Sant. Det klarar man knappt idag. Vi svettades liksom. Alltså, på den tiden var det inte trummaskiner. För att han vågade. Alltså. Att inte bara slamra när han stod i baren. Men han var så jävla cool tyckte vi. Hur som helst så var en journalist från Aftonbladet som skulle göra en intervju med Stockholms DJs. Just det. Mm. Och lyckas få ihop då 10-12 man på Waikiki Café som låg mitt emot, snett emot Record Pool då, som var huvudaffären. Och vi satt där och pratade, tiden gick liksom. Han kom aldrig, den här jävla journalisten. Och då sa det, nej hörni, nu när vi samlar det här, vi borde göra en svensk remix-service. Typ som DMC och Hot Tracks i USA och Disconet. I USA så valde man att göra remixar på, man tog senaste Madonna så la man på en trummaskins intro liksom och gjorde ett skönt break. Så mixvänligt. Ja, mixvänligt, för på den tiden var det ju ofta LP-versioner, alltså det var ju lågt pressat, man kunde inte spela med rundgång på klubben och inga bra intro och sånt där. Medan engelsmän hade mer en tradition och gjorde medleys liksom, DMC. Supergay tyckte vi liksom. Vad fan, René sa det, vad ska jag göra, sätta på ett jävla 25 minuters medley, ska jag stå och peta med näsan här liksom så här. Så det går inte. Vi ska göra som amerikanerna. Vi gör remixar på stora låtar. Och så kom vi på namnet Swemix. Det var han som kom på det. Svensk mix, liksom. Swemix. Skitbra. Jag är ner och hittar en lokal på Kocksgatan. Och så samlade vi ihop. Jag hade en två spårspannspelare som vi kunde mastra på. Han hade en 4-kanalstaskan. Och en jävla konstigt mixerbord. Så vi byggde ihop och någon hade högtalare. Så vi byggde en liten studio där liksom, och gjorde de här remixerna. Det var ju handtryckta. Första samplen kom då. Akai 512 heter den. Man kunde få in en virvel eller ett James Brown-skrik liksom. Det var vad som... Det var allt? Ja, det var allt. Så det var en halv sekund typ samplingstid. Men innan den här intervjun då. Alltså när du hade börjat blivit DJ då. Kände du att det här kommer jag jobba med nu. Alltså det här är mitt jobb. Eller var det bara roligt som fan att hålla på och så bara blev det som det blev? Det var, alltså, när jag går in i en grej så är det alltid 100% och det kändes att det är en speciell grej när man spelar. Om du ser massor med glada ansikten, du gör någonting som gör folk glada liksom, läxa till. Då kommer den här utmaningsfaktorn, vad händer om jag gör det här nu då? Blir de ännu vildare då liksom? Och det blir någon slags gift liksom där. Man får den här enorma återkopplingen liksom från en publik. Mm. Och det där måste ha satt djupa spår liksom, för jag bara kände det här. Redan från studentfesterna? Ja, det började på studentfesterna. Alltså, jag kunde ju mycket väl spela på den sista studentfesten och kommer på att det här var bara dynga liksom, och skitit i det. Men jag blev helt betagen av det där. Ja, vi är ju glada att du inte. Ja, tack. Nej, men sen blev det ju klubben och sen träffade man ju då andra skivmänniskor. Sen gjorde vi Swimix. Sen kom då, efter något år, kom den här tandläkaren. René hade hört talas om en tandläkare som Dr. Alban. Han hade en klubb som heter Alphabet Street. Just det. Och Dennis Pop hade det här tracket som alla ville göra någonting på. Men han hade sparat det. Han tyckte inte. Dajin provade. Pappa Di provade. Och då Hello Africa beatet. Ja, beatsen. Och han hade på med det i flera månader. Och han spelade högt som fan. Så hela jävla huset hörde de där jävla beatsen liksom. Jag kommer ihåg, jag hade hört talas om låten när den kom. Och så... Men jag hade inte hört den, men så var jag ute på ett ställe och bara första tonerna, då hörde jag direkt, här är den. Ja. Det bara, den satt sig direkt. Det var nyskapande, alltså. Det var egentligen en jävligt långsam house-låt. Det var ju rak kick liksom. Mm. Typ 105 bpm och det var massa jävla percussion och annan på och lejrat prylar.
Men vi är på Koksgatan är vi. Ja, så, vi är på Koksgatan. Ja. Så kommer då Alba ner där och han blev, René övertygade Dagge att han borde prova. Och då sa han det. Hello Africa. Alltså, jag tyckte det var det sämsta jävla smörja någonsin. Den här kommer inte ut på den här labeln. René sa det här är en hit alltså. Nej, René, du fattar ingenting. Det här går inte. Så stackars Dagge var tvungen att gå med den här till en kille som heter Jeppe. Som hade en label. B-Tech hette hans label. Och... han gav ut den här jäveln och det blev världens jävla kalabalik. I Danmark vill de signa den här, mega. Och då hade vi tagit in ägaren till Ritz. Vi spelade rätt mycket på Ritz. Och Dagge hade pratat med honom och han ville komma in som delägare. Han såg vår bokföring när man total katastrof. Så han sa, vi startade ett nytt bolag som heter Swemix Records and Publishing. Och det första vi gjorde var att ta tillbaka Alban. Stackars Jeppe, han blev av med det bara. Och sen så licensierade vi till tror jag, Logic som var en BMG-label i Tyskland. Och sen blev det ju en världssensation. Och då var det komplicerade dealare så att produktionsbolaget, det ursprungliga Swemix, fick betalt då. Vi fick 40% av royaltyn, bara för att det var studion som hade gjort det. Och det där fortsatte i åratal. Faktum är att Dagges produktioner där, de här Alban-grejerna, finansierade hela kalaset liksom. Studieprylar och alltihopa. Mm. Men när ni kom, jag tror vi hoppar lite fram nu, men när du och René höll på... Ja, vi hittade Koksgatan, vi byggde studion, alla var där och då... Då, det visade sig ganska snart att fyra killarna, de tyckte bara var en kul grej. De jobbade speciellt mycket. Så de åkte. Men då gjorde ni remixer bara? Ja, vi gjorde remixar. Vi gjorde en bootleg från början som hette då Remix Records. Mm. Och den första, vi fick ett samt... Jag kommer ihåg, jag satt vid telefonen och så ringde det. Så var det Ifpi liksom. Som sa, vad håller ni på med? Därför på den tiden, även nu, så skickar alla graverare och skivpressningsgrejer tvungna enligt lag att skicka ett papper till Stim och Ifpi. Att nu har vi gjort den här skivan. Och då kollade FB och Steam om det finns rättigheter liksom. Och det fanns ju inte. Det var bootlegs helt enkelt. Ja, de sa så här, men ni kan ju inte bara ta Prince och Madonna och klippa om och ge ut på vinyl liksom. Varför det? Det är bara promotion. Hallå. Ni måste ha tillstånd. Wow, okej. Okay. Och i verkligheten kom ikapp. Ja, verkligheten kom ikapp. Och vi lyckades hitta en liten label i Solna som heter Alpha Records. De hade Sugar Hill, labeln hade de. Och så hade de några andra mystiska småamerikanska labelar. Så det var väldigt mycket skumma funkprylar och grejer vi gjorde i början där. Sen kom CBS, som Sony hette på den tiden. Mm. De gav oss, det var Emil Hellman som hade känningar där inne och lyckades få tillstånd. Och då gjorde vi mycket Transdance som var deras stora artist. Vi gjorde specialremixar på dem. Mm. Vi lyckades på något sätt få tillstånd av allt. Till hur kom Warner med och alla var med liksom. Då kunde vi göra stora grejer. Och då hade vi medlemmar, vi sålde skivan. Och folk hade medlemskap. Vi gjorde såna här konferenser liksom, där vi visade workshops och prylar. Det var ganska avancerat faktiskt, måste jag säga. Mm. Men alltså, remixerna då, din musikalitet, har den funnits liksom, hur mycket instrument spelar du? Och liksom? I och med att jag hade de här garagebanden och man hade ju alltid piano, det fanns alltid piano i alla hem. Man satt och klinkade lite grann där. Det måste finnas någon grundmusikalitet liksom. Och sen så köpte jag lite syntar som jag släpade med till den här Swemix-studion. Mm. Och man pillade liksom. Och sen då, ska vi säga, från 88 så började man använda sequencer, Atari då. Och då kunde det bli lite mer avancerat. Man kunde spela flera saker. För nu för tiden kan du ju remixa utan att kunna en ton i stort sett. Ja, nu kan man ju ladda ner stems på beatport liksom. Ja. Och är det bara rätt tonart liksom, kan man bygga en låt. Men då var du tvungen, om du skulle lägga en ny slinga eller något, du måste kunna spela då det. Och nu skulle jag vilja säga, jag jobbar fortfarande på samma princip liksom. Ja. Det, alltså, då var det ju, fick man ju slava en tape. Man hade sången på ett band med en kod som styrde Atarin. Så du startade bandan, då hostade Atarin igång liksom. Och det var så jag gjorde Robin S. Då är sången på tape och kicken liksom. Och sen så gjorde jag basgång skit på Atarin. Och sen tryckte man play så drog det igång liksom. Nu är det ju fan så mycket enklare. Nu kan man ha 65, 70, 100, 200 kanaler liksom. Och du kan spara allting så kan du fortsätta nästa dag. På den tiden hamnar man ju på. Ett litet ljud bara. Ja, men det händer ju ofta. Man kommer på att nej, jag ska nog ta bort hi-haten i det där partiet. Då öppnar man låten och mutar den. Liksom. Klipper av bara det också. Då, på den tiden, alltså, då hade ju hela bordet och EQ, alltså varenda kanal var ju skruvad liksom. Och så skulle en annan kille in klockan 5. Då var man tvungen att riva hela mixen. Först var man tvungen att man kunde inte ta polarid. Det fanns inga mobiler så man kunde inte ta en bild på hur mixen såg ut. Man var tvungen att skriva ner varenda jävla inställning. Så skulle du göra en recall, alltså ta tillbaka en mix. Alltså det tog en dag att ställa in allting. Så. Och det lät aldrig likadant. Nej. Men när Robin S. nämnde du, men det var 93 det. Ja, då har du flyttat till Årsta.
Just det. Men Remix Records och Swimix blev, det var ganska framgångsrikt. Ja, det var väldigt, alltså det började ju, alltså vi, först var det bara remixarna och den här verksamheten. Sen började komma artister, väldigt mycket rappare kom. Mm. Det var någon kille som bodde i Linköping av alla ställen, MCB True. Jänkar kom upp och vi gjorde tracks där. Och sen så startade vi en liten label som heter Basement Division. Och, för att göra egna produktioner. Ja, för att göra egna grejer. Mm. Och då var det så här, dynamiken var intressant. För att, alltså, om jag sa att det var okej att JJ gjorde track, då sa JJ att det var okej att jag gjorde track. Så att alla gjorde sina låtar. Och sen pressade vi upp vinyl. Alltså, helt, och med skitsnygga omslag och sån standardpåse liksom. Och snygga etikett, Basement Division. Sen gick vi nog ner till Vinyl Mania och liksom Record Pool och försökte kränga av då. Så att de kunde, sen var liksom releasen klar. Mm. Sen efter ett halvår sa den igen, vad fan, det bara spruta pengar. Alltså det är ingen som planerar. Man kan ju inte bara släppa en massa skivor hela tiden. Man måste ju ha en plan. Vad fan snackar de om? Så här, nu har vi ju... Men dynamiken var så att om jag godkänner den här killen så kommer han godkänna min liksom, och då kunde man göra en skiva. Så sen började vi strukturera upp och sen startade vi då Swimix. När Tom Talman kom in så startade vi Swimix Records då, den riktiga labeln. Och då var det mer organiserat. Vi signade riktiga artister, riktiga kontrakt. Mm. Sen... Men de här, du pratade lite om de här tröttluvorna också som fanns i studion som bara ja. Var kaffe och... Ja, det, alltså, det, desto, alltså det var ju så att de hade ju dagjobb och de hade liksom en annan karriär, det var liksom lite kul och sådär. Men vi då som var eldsjälar, vi jobbade ju från morgon till sena natten liksom och gjorde de här grejerna. Och det blev lite provocerande liksom att vissa bara satt och lajade där och vissa andra var super. Så det, när vi hade flyttat ut till Årsta så började det kännas, Dennis Pop då, eller Dagge, han började bli lite trött på att vi retade honom för Ace of Base och Hello Africa. Alltså Dagge betalade i kalaset, det var hans produktioner som drog in stålarna liksom, det var ingen hemlighet. Nej. Och han omförhandlade, han fick lite mer betalt faktiskt. Sen så hade han snackat med Tom förmodligen och sagt att jag orkar inte mer med de där killarna, så jag måste härifrån. Och det var då Cheiron startades. Då sålde vi Swimix Records and Publishing till BMG. Och då inträffade en sån här underbar svensk sak. Svensk aktiebolagslagstiftning säger att den första som har registrerat namn behåller namnet. Och som du kommer ihåg, om vi rullar tillbaka, så startade vi Swimix, alltså studion då, med namnet Swimix. Och sen när Tom kom in så startade vi Swimix Records and Publishing. Och de var ju nummer två. Så BMG fick inte använda namnet Swimix. Mm-hmm. Det behöll vi. Och så de kallade vi Cheiron istället. Och så vi kunde sälja namnet en gång till senare. Ja, och Cheiron är ju en saga för sig. Ja, det är en saga för sig. Då började vi driva, alltså det var ju jävligt surrealistiskt. För att alla artisterna på namnet Swimix följde med till Cheiron. Och det, till exempel Dajin som jag producerade, det var ju dansmusik liksom. Och Dagge var ingen jättefan av house och sånt där. Han var ju mer popkille liksom. Mm. Så att det blev liksom att de ratade bara, nej, det känns inte hit där. Det blev en väldigt kommersiell operation där borta på Cheiron. Mm. Så det började driva isär. Och vid den tidpunkten började jag känna att nu köper jag loss den här studion. Så jag köpte Swimix-studion. Och kort därefter kom jag på att varför ska man betala hyra för studio, lägenhet, garage? Varför inte köpa ett hus? Och stoppa in allting där. Och det var jag gjorde då hösten 96 när jag köpte det här på Stora Essingen. Mm. Och då... Sen... Men det, Rasmus Lindvall sa samma sak. Han håller också på att samla allting på samma ställe. Är det ett ålderstecken också, tror du? Att man vill ha allting samlat och så här. Det är skönt att vara hemma på plats och kunna gå upp och... Det var ju... Alltså det fanns en praktisk grej. Jag har precis fått två barn då i början på 90-talet. Mm. Och jag var aldrig hemma. Nej. Och det var ju bland annat det här, det kan låta som en detalj, men det här att när du gjorde klar en mix, då var du tvungen att skriva upp allting om du skulle vara tvungen att göra om den, i och med att vi delar studio. Så det var ju att när man var klar med mixen klockan 8 så tog det 2,5 timmar. Så jag kom ju hem vid 11 liksom, då hade alla lagt sig. Och så är iväg tidigt sen. Och så är iväg tidigt igen liksom, så man var aldrig hemma. Och det var en annan aspekt att om jag jobbar hemma, är det middag kan man springa upp liksom, eller om någon behöver något kan de komma ner. Mm. Och det funkar ju jävligt bra. Så jag var alltid hemma. Jag var aldrig hemma, men jag var alltid hemma, om man säger. Mm, det är smart. Ja. 93 pratade vi om Robin S. Ja. Och då, det var en intressant historia. Ja, men den är intressant. Det var där det liksom small till ordentligt. Alltså det var där den internationella boomen kom för dig. Ja, det var en sjuk historia. Alltså vi hade gjort en låt som hette See the Day. Som hade, vi licensierade den till en liten label som heter Champion i London. Mm. Men en passus. Mm. DJar du liksom samtidigt här nu när ni håller på med studion? Absolut. Ute på klubbar och... Ja, det var framförallt Ritz. Vi hade ju Bat Club då, Sveriges första
Det fanns faktiskt en houseklubb. Det är en kille som aldrig fått credit, men nu ska han få det. Jag har tyvärr glömt hans namn, men han hade en liten klubb i Gamla stan där han flög in folk från Chicago. Och vi trackade alltid honom, men alltså någonstans innerst inne var vi lite imponerade. Han var väldigt tidig. Det var, nu snackar vi hösten 86 liksom. Mm. När House kom så började han boka. Vi drog en Bat Club typ 88 när Acid var som störst liksom. Och det var på en måndag. Och det var packat där inne. Och då fick man ju blodad tand liksom. Sen fortsatte det här på Ritz. Sen så sålde han den klubben. Och då fortsatte man på... Ja, det fanns ju gigs liksom. Man blev landstrykare också. Man åkte till Linköping stad liksom. Åkte ner till Västerås en gång i månaden och sådana saker. Upp i Norrland. Samtidigt som man producerade. Och vi var väl lite sådana här DJ-stjärnor liksom. Remix, det var en stor grej när man kom till Härnösand liksom. Så att, vi fortsatte att spela. Det var väl inte förrän... Ja, sen då den här Robin S-historien. Det var så att vi har licensierat en låt. Unconsolable och CD Day till England. Och jag blev lite sugen. Det blev en liten klubbhit där. Man åkte till London och såg när folk dansade till ens låt. Det var ju häftigt liksom. Man ville ha mer. Så men hade du inte skrivit den då? CD Day var Niklas Vindahl. Nick Nice som han hette. Som hade skrivit tillsammans med sångerskan. Mm. Den hamnade på en label. Och... vad som hände var, jag ringde upp då Champion. Har ni inget annat gammalt skit jag kan remixa? Någonting i källan liksom? Jo, vi har faktiskt en tjej som heter Robin Stone. Och jag heter ju Stonebridge. Jag tänkte, det här är meningen att det skulle hända liksom. Det är ett tecken. Så jag fick den här tejpen. Och gjorde en mix med massa piano och grejer. Det var samma killar som har skrivit Somebody Else's Guy. Så det var lite sån här buggy stil på den. Massa stråkar och skit. Den låter helt annorlunda än den senare mixen jag gjorde. Och den blev rejected, den mixen. Jag blev skitförbannad. Jag gick in en lördag. Jag kommer att göra en spelning på Kulturhuset. Staffan Rideberg, numera Monday Bar, hade såna här enorma fester på teatercafé, tror jag heter, i Kulturhuset. Hela våningsplanen. Och jag, klockan var 4 på eftermiddagen när jag skulle spela vid 8-9. Så jag gick in då i studion och la på den här tejpen igen. Och så lyssnade jag på det jag hade gjort. Basgången, ja, det är fan rätt bra. Det var en M1, så jag tog, det var preset 16, pick bass. Och så klickade jag en gång till nummer 17, organ 2. Och tänkte, fuck, det här svänger alltså. Och skitbra liksom. Och tänkte, fan, jag behöver inte så mycket mer. Alltså, det var sången, en kanalsång, det var inga stämmer, ingenting, bara en kanalsång. Kicken på tape har de spelat in alldeles för starkt, så den var super, det var sån här bandkompression, så det svängde som fan. Och kicken, man hörde lite av de andra trummorna i kickkanalen liksom. Och så den jävla orgelbasen. Så jag la på en liten virvel där och en percussion loop. Och sen så två ackord i refrängen. Och sista gjorde var det där. Distan och jävla Yamaha-syn som jag kollade bort. Och sen var den klar. 4 timmar tog det. Och satte standarden för alltså, den, hur dansmusik låter. Jag tyckte det var så halvdynga liksom. Så jag tog med en datt. Jag kommer ihåg en sån här liten pocket Iva liksom. Tog med mig datten med mastern till klubben och kopplade in den. Så vågade jag inte spela den. Det här är dynga. Jag kan inte spela den liksom. Och det här var då på lördagen. På söndagen så tänkte jag inte mer på det. På måndagen tog jag med den här datten till skivbolaget och spelade upp den för René. Och han sa, det här är helt otroligt. Det låter som bollar, sa han. Va? Bollar? Liksom. Ja, men det är helt grymt. Det var en massa, så här, massa små ljud liksom, som lät som bollar, tyckte han. Sen kom Diane in då. Och sa, det här är bäst du har gjort. Är det sant? Jag tycker det är skit. Så kom Doug in. Har du gjort det? Ja, det hörs. Så blåste han luggen som han alltid gjorde liksom. Och då tänkte jag, that's it, nu skickar jag den inte. Jo, du måste skicka den. Okej, så skickar jag datten till Champion i England. Det tog väl 2-3 dagar innan de fick den där. Så ringde de upp, den är okej, men du måste klippa om den lite grann. Så det här måste läggas till efter varje refräng. Så jag klippte om den här kanske 10 gånger innan de var nöjda. Sen hörde jag inte mer än det där. Sen, vid den tiden hade jag sån här telefonsnack med Joe Negro. Demonproducent i London. Vi pratade om Akai samplers och en Sonic och vilken kompressor som var bra, sån här geeksnack liksom. Och han skickade ett fax, kommer jag ihåg, där så här, fan, din låt är störst i London just nu. Vilken då? På den tiden tog man fax och så skrev man på fax och skickade tillbaka. Ja, just det. Mm. Vilken då? Det var lite kaxigt, inser jag. Och den här Show Me Love-grejen liksom. Det är sant, så fan, jag hade glömt bort den där. Sen, det här var väl november kanske. Sen i maj åkte jag till London av någon annan anledning liksom. Och satte på, det var en torsdag. Kom in till hotellet, slängde väskan på sängen, satte på tvn. Och då var det Top of the Pops. Då ser Robin S sjunga låtjäveln liksom. Så här, i din remix? Ja, nummer 5. Den var 5 i England liksom. Robin S, Show Me Love. Va? Så jag ringer Leib, vad fan har ni inte sagt något? Nej.
vi vill inte tala om det för dig, för då tänkte vi att din remix-fee skulle gå upp. Som om det skulle ha hindrat ja, dig. Ja, nej, men jag gjorde ju billiga mixar åt dem. Liksom. Jag fick 1000 pund från den här mixen. Mm. Så jag gjorde ju kanske 5-6 mixar under den här tiden, och de ville inte tala om för mig att det var en superhit. Liksom. Sen hände det i USA, sen slutade inte telefonen ringa på 5-6 år. Det var helt galet. Och i den vevan så insåg jag att jag är för busy för att spela. Liksom. Så jag tog en liten paus, jag spelade inte mycket då. Nej. Utan gjorde bara remixar. Det var 1-2 i veckan. Det var helt galet. Fabrik. Ja, det finns ju några med Stonebridge remix på. Så att det måste finnas 2-3 tusen. Alltså, ja. Men då var det sinnessjuk. Alltså, det var i 4 år minst en mix i veckan. Mm. I 4-5 år. Och sen, det var inte förrän 96. Då hade jag skaffat en amerikansk manager. Och han sa att han var Todd Terrys manager också. Och han hade ett system. Man spelar... Och sen när de inte bråkar, då höjer man priset tills de bråkar. Det var hans filosofi. Och jag sa, jag spelar inte just nu. Du måste spela. Nej, jag vägrar. Och då sa han, fine, jag blir din manager i alla fall. Och då var det, jag blev erbjuden att spela på Ministry of Sound. Alltså redan, det var ju absolut världens höjdpunkt, liksom, Ministry of Sound i London. Och Todd Terry ska spela allihopa. Och då berättade det för Johnny Boy på Monday Bar. Så jag har fått erbjuden att spela på Ministry, jag tackade nej. Och han blev helt rosenrasen. Du kan inte tacka nej till Ministry of Sound i London. Fattar du inte det? Om jag har inte spelat på 4 år nu. Jag känner mig lite rostig liksom. Så här. Kan inte du följa med som förklädare? Så jag tvingade den här stackars managern att boka min kompis Johnny. Om jag skulle fucka upp så skulle Johnny komma in och rädda. Så jag åkte där till London. Jag kommer ihåg det var liksom packat dansgolv. Och jag klev på där och spelade gospel house med så här körer och lite orglar och stråkar. Och folk bara stirrade, vad fan har den här killen på mig liksom. Och, nej, det var 96. Då? 96. Och då insåg jag, oj, det har hänt lite på de senaste 4 åren. Så jag genomgick någon sån här superomvandling. Som jag gör när jag kliver in i något, var det med högsta. Och blev liksom, då startade min label Stoner Boy Music i New York. Då, liksom, för att vi skulle ha de amerikanska pressningarna med plast på liksom. Mm. Och jag blev stenhård liksom, gjorde hårda mixar. Det var så här borderline... techno liksom. Alltså det blir ju så när man liksom ska visa att man har förändrat sig, då vill man visa det med råge liksom. Men om du lyssnar på de mixarna idag så är de inte så hårda egentligen, eller hur? Nej, alltså jag har alltid varit en låt. Jag har aldrig gjort tracks liksom bara med ett sample, utan det har alltid varit låtar liksom. Mm. Men alltså det var ju betydligt mer klubb än, alltså när man sitter i studion, det är ett vanligt misstag, när man sitter i studion och aldrig spelar ut det, så blir det så, mer och mer musikaliskt. Mm. För att i en studio tänker det är lite tomt här. Måste lägga på någonting. Medan på en klubb är det som är dödande liksom, när det är bara kick och bas liksom, och så här, du vet, jävligt minimalistiskt liksom. Det pumpar jävligt hårt då, liksom. Mm. Men det glömmer man bort när man sitter i en studio. Man vill ha liksom, de här snygga lilla stråkgrejerna. Ett litet sample där kanske. Mm. Så att jag var ju tvungen att liksom strukturera om alltihopa. Och sen ja, det rullar på där jävligt bra ända fram till 2001 så där, liksom. Då börjar man känna att man var rätt trött igen. Mm. För då hade det bara rullat på. Då åkte, ja, då det var ju fortfarande mycket, mycket remixar. Men alltså, man lever ungefär 5 år. På Show Me Love. Hade jag turnerat när den kom ut, så hade jag ju liksom varit på en helt annan nivå nu, inser jag ju. Men alltså, därför att då hade man ju spelat i hela världen för miljoner människor liksom. Och det hade de inte glömt bort. Sen när tiden går så, nu borde vi boka Stonebridge igen liksom. Men det var ett stort strategiskt misstag att inte spela under de här åren. Mm. Men av en är det något du ångrar eller? Nej, inte alls. För att sen hände följande. Jag var i Miami och jag träffade en kille som heter Mark Doyle. Han hade en liten konstig label som heter Head Candy. De hade såna här brudar på omslagen och det var jävligt. Och de licensierade väldigt mycket. Bland annat den här Cedar Day hade de haft med. Och... Fantastiska samlingar. Ja, alltså han var ju... Han var som Steve Jobs. Han visste vad folk gillade. Han kunde sätta ihop saker som folk verkligen älskade. Och han frågade, hör du så spela på en Head Candy Fest här i Miami? Liksom. Så okej. Okay. Så att jag gick dit och han blev alldeles förtjust. Bara, wow! Och erbjöd mig en residency på stående fot. Liksom. Men här är ju bara på 2000-talet. Ja, 2002 måste det vara. Men då spelade man CD va, på den tiden? Nej, vinyl fortfarande. Du spelade vinyl fortfarande, ja. Då? Ja. CD hade väl... Denon slog igenom tidigt i Sverige. Mm. Redan på 90-talet så hade många klubbar den här två racken. 2000F hette den. Ja, det kanske hette. Ja. Två gröna fönster, ja, och pitch och sånt där. Mm. Det var jättemånga som hade gått över. Men i resten av världen var det vinyl, utan snack. Ja. Pioneer hade inte släppt sin första, den här 500, den hade inte kommit än. Nej.
Det var Denon som var jävligt tidiga på det där. Och det slog igenom vissa länder i Europa. Det blev ju klubbstandard i Sverige alltså ganska tidigt. Ja, det var jävligt tidigt faktiskt. Jag tyckte det var superfånigt liksom. Men jag kommer ihåg JJ och Emil Hellman var jävligt tidiga på CD. Mm. De såg i storheten. Man kunde komma liksom med en liten väska med CD och ha miljoner låtar. Liksom. Medan vi fick släpa 53 menyer och bryta ryggen. Aha. Hur som helst, spela på den här festen. De blev alldeles exalterade. Så jag blev erbjuden en residence. Då öppnade de en gång i månaden i London. Och sen började de spela hela England. Sen började det bli internationellt. Och då frågade Mark Dahl, har du aldrig funderat på att göra ett album? Liksom, jo, jag kanske funderar på det, men liksom, jag har aldrig fått något bra erbjudande. Någon på 90-talet var det någon tysk label som ville att jag skulle göra pop R&B album liksom, med typ Backstreet Boys, så det var inte intressant. Mm. Då frågade hon, vad vill du ha då? Här, du får lite pengar, så gör vad du vill. Liksom. Och då gjorde jag bland annat Put 'Em High och Take Me Away, de här två låtarna med Therese, och hade en låt med Ultranatea. Det blev ett album. Och... Men hade du grejer låg då som du kände så här? Nej, jag skrev låtarna då för. Hade du skrivit mycket innan? Jag har alltid skrivit. Jag har ju producerat album. Det var så det började på Swimming. Vi gjorde ju album. Liksom. Mm. Två album med Dajin, jag gjorde ett med Kai. Och liksom, jag producerade upp hela tiden. Hela 90-talet så åkte man till USA i olika vänder och jobbade med artister. Bland annat Michael Jackson syrra, Rebe Jackson, producerade halva hennes album. Och skrev, och var med och skrev där. Någon låt med Will Smith och hans protégé, den här bruden från Fresh Prince of Bel-Air, någon liksom Tatiana Leigh. Så det var ju liksom, den här managern, Todd Harrisman, han var skitduktig på att fixa sådana här produktionsgig. Så det var ju väldigt mycket, jag fick min gedigna utbildning som producent då. En riktig producent. Men skulle du säga att du, att för att göra här så då måste man ändå säga, det är ju nivå på det du berättar. Alltså, skulle du ha klarat det utan någon manager i det läget? Inte i det läget då, nej. Nu är det en helt annan situation. Men då var det att du måste ha en kille i ditt hörn. Liksom, som sköter. Dessutom så är det aldrig speciellt fiffigt liksom, som artist eller producent att ringa en label. Man gör inte det helt enkelt. Man måste ha en representant. Det är ganska vanligt att man har en lawyer, liksom, en amerikansk lawyer som ringer och gör dealen. För att det är väldigt svårt att vara, framförallt som svensk. Allting är personligt för en svensk. Medan i New York så är ingenting personligt. Det är business eller personal. Liksom. När det är business då kan man säga, det här är bara skit. Du får $10,000. Liksom. Och då blir svensken sårad. Liksom. Jag jobbar hur mycket som helst med det här. Liksom. Och därför är det väldigt bra att ha en manager som du snackar skit fan. Jag ska ha 20,000. Håll käften. Jävla idiot. Sen kan de ta i handen och allting och gå ut och ta en öl efter. Liksom. Det är inga problem. Men som svensk är det väldigt lätt att bli personlig med allt. Liksom. Så att det var nog väldigt bra av honom. Och framförallt så pengarna, han var ju sin, alltså han har ju 20% på allt att tjäna. Så han drev ju upp priserna hur högt som helst. Såklart. Liksom, ja. Men det fanns ju obegränsat med jobb på den tiden. Men i alla fall Head Candy, så gjorde jag allmän. Och då blev det en världshit, den här Put 'Em High-låten. Och då turnerar man ju. Och då blev det en konflikt där. Jag fick inte spela utanför Head Candy-brandet. Aha. De sa antingen, jag kommer ihåg jag blev inkallad i ett möte i London. Och då sa de så här, antingen så spelar de med oss eller också DJ for hire. Alltså typ landstrykare. Och då sa jag, ledsen, alltså, jag tycker ni är unreasonable här. Liksom. Jag har en topp 10 hit och det kommer förfrågningar överallt. Jag måste ju kunna spela. Liksom. Nej, du måste spela. Antingen spelar du med Head Candy liksom, eller också får du spela själv. Liksom. Och då valde jag att spela själv. Och då blev det en lite konstig stämning där. Sen sålde de till Ministry, Head Candy. Mm. Och då försvann Mark Doyle som var liksom grundsjälen i hela brandet. Han blev bortkastad. Så då blev det mystiskt där. Och i den vevan så, ja, då satsade jag på min egen label, Stonewall Music. Som jag sen la på Armada i Holland. Och det var ju på den tiden en trans-label. Och de hade ju liksom jätteapparat med distribution och allt. Min smarta idé var att om jag som house-label hamnar på Armada som är trans, då får jag mycket mer attention. För de har ingen annan house liksom. Och det funkar faktiskt rätt bra. Så jag jobbar med dem till 2010 och sen dess är jag då helt independent och driver labeln själv. Nu har vi gått för fort igen. Ja, det ser härligt att gå. Men där har du liksom själva hologrammet. Och så kan vi dyka in i detaljer. Stonebridge, när upptäckte du att du skulle ha ett artistnamn? Det var under Remix Records, så gjorde jag gjorde saker som vi kallar dem för bridges. Liksom. Det var ett jätteproblem då. Det var de här vinyl album, man spelade liksom någon jävla lite konstig låt på sidan track B4 liksom. Och det fanns ingen mix intro. Och det kanske var reggae, så skulle man in en hiphop-låt. Så jag gjorde såna här små bryggor, kallar de för. De
Det var liksom en trummaskin, så var det sån här reggae groove, och sen så kom det lite virvelfilm, blidup, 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 och så blev det hiphop liksom. Och då kunde man spela det där lilla tracket. Man spelar reggae-låten, så mixar man in där bryggan. Och sen så spelar man en hiphop-låt efter. Och så la vi dem på den här Remix Records. Och vi exporterade ganska mycket till England och Italien och sådär. Så vi skrev ett blad som var inne i den här månaden på svenska då. Och sen så på baksidan var det på engelska. Och då stod det så här: Stone has made another bridge. Den här gången är det från funk till hiphop. Liksom. Det var egentligen alltså ett hjälpmedel för DJs. Ja, för att liksom... bryggor. Man kan kalla det för så här mixed tools. Eller DJ tools. Ja, DJ tools. Ja, precis. Och då så René tittade på den här lappen och sa, fan, det här är ett grymt namn. Stone has made another bridge. Du borde kalla det för Stonebridge. Det var 87. Jag gjorde nämligen en undersökning och hittade den första skivan där det står Stonebridge. Och då var det inte ihopskrivet. Men René sa då att, för Apple hade precis släppt Laserwriter. Och det var ju fascinerande på många sätt. För första var den första laserskrivaren. För andra så hade de skrivit Laserwriter som ett ord. Med stort L och stort W. Och René då, som var super Mac-freak. Han sa att Stonebridge ska stavas med stort S och stort B. Fast ett ord. Wow, det är grymt liksom. Så då kom namnet till 87. Mm. Och jag har hållit fast vid det liksom. Det är någonting som jag försöker förklara för mina söner. Att man väljer ett namn och sen så... stick with it. Liksom. Ja, verkligen. Och man kan inte ångra sig om 15 år. Nej. Och ändra inriktning. Även fast det är lite fånigt. Och, alltså, incidentally är det en förort, en jävligt rough förort i London. Så att många år så trodde engelsmän att jag var fyra black dudes i Stonebridge, liksom. Ute i där någonstans, nästan vid Wimbledon. Aha, okej. Okay. Och då frågade någon, så varför tror du att det är fyra? Att de gör ju så mycket mixar. Det kan ju inte vara en kille liksom. Det är helt omöjligt. För jag gjorde sinnessjukt mycket remixar då på den tiden. Sen när jag gjorde den här Therese-låten, då fick engelsmännen för sig att jag var en popartist. Ett band liksom, med en blond brud. Och jag var den här myska killen som var i bakgrunden. Så det var världens problem där i åratal efter liksom. De trodde att Stonebridge var en blond tjej. Så när jag kom till gigs, vad är Stonebridge? Vad är Stonebridge? Det är jag. Nej, vad är hon? Vad är hon liksom? Så det var ju problem. Så det var historien med namnet. Du måste ändå känna att du har haft ett öra på något sätt. Du har nog inte följt utvecklingen. Du har nog nästan ledit utvecklingen. Du är lite som en BMW kan man säga. Och om man lyssnar idag på grejer du gör, så det låter ju trots allt nytt. Men du har inte hakat på alla musikaliska trender. Men det kommer ingen electro house till exempel förstås. Nej. Vad man gör är att man lyssnar på... I och med att jag spelar, jag har två radioshower. Så jag lyssnar på 800 promos i veckan ungefär. Så att, och jag spelar, alltså jag spelar aldrig classic set. Jag åker inte till England och spelar vinyl liksom, och sån där skit som många i min ålder gör. Nej. Alltid framåt. Och vad man gör är att man lyssnar på det. Man har ju min core idé, alltså själva grunden i allt jag gör, det är låtar. Jag har alltid varit fascinerad av liksom funky club songs liksom. Som Show Me Love och Take Me Away och Put Them Higher, de här liksom. Det är liksom positiva, svängiga klubblåtar liksom. Med någon som sjunger. Och jag har aldrig vikit från det. Vad man gör är att man... Alltså, kommer elektro. Det var ju en period när det var jättestort. Och EDM har ju varit stort de sista fyra åren. Då hör man liksom vad det är för typ av basljud. Liksom, om man plockar upp detaljer från The Contemporary. På den senaste låten, If You Like It. Där pianot är ju väldigt... Alltså, man skulle kunna härleda det till vissa Avicii-prylar. Liksom. Det är en melodi i pianot. Det är inte bara ackord, utan det är liksom... Ackorden spelar melodi. Det var också något som House Mafia började med, Axwell och de här. Liksom. Att man gjorde mer än bara ackord. Traditionellt på 90-talet var det fyra ackord som man spelade liksom, och hackade lite grann. Sådär, va? Sen så det som EDM tillförde var att man gjorde melodier i ackorden. Det var liksom som... Och de yngre producenterna, mina söner kallar det för melodi. I min värld är melodi det är vad sångerskan gör. Hon sjunger en melodi liksom. Men för moderna, alltså unga producenter är melodi den här lead-synten som går, som spelar liksom själva melodin. Mm. Så man plockar ju upp liksom grejer från trender som kommer. Liksom dubstep på jävligt mycket. Det kommer ju från drum and bass från början. Man har alltid varit imponerad av deras trumprogrammering. Helt sinnessjuk detalj liksom. Så man plockar upp grejer därifrån. Man plockar upp grejer från trap liksom. Så här, fuck vad de EQ-erna, 808-kicken häftigt liksom. Då kan man använda den av breakdown liksom. Så att man plockar liksom contemporary detaljer som man stoppar in. Det är så man liksom håller soundet fräscht. Mm. Så jag har aldrig varit så att jag låst in mig till rum och säger det här är jag, vägrar att lyssna på. Nej, liksom, man följer med.
För man måste ju också vara realistisk. Alltså på radion, alltså om låten låter helt annorlunda och mixar på ett helt annat sätt och allting är annorlunda, då är risken väldigt stor att den kommer låta lite weird liksom. Alltså det, många radiostationer kommer känna att jag kan inte spela det här riktigt. Och det har hänt, min näst senaste singel var en sån här som föll mellan två stolar. Det var inte Deep House och det var inte EDM. Och då blev sådana som Spotify jätteförvirrade. För att det är ju sånt genretänkande nu liksom. Ja. Det måste vara, ah, det här är Deep House. Ah, det här är EDM liksom. Ah, det här är det. Är det inte det så blir de jätteförvirrade. Och det är ju lite synd faktiskt. Mm. För det tar ju bort lite. Det finns ju vissa, Sia till exempel är en sån här underbar artist som kan få för sig att de ska uppträda med en papperspåse på huvudet liksom. Och hon kan göra en sån här, en låt med ett liveband. Men hon är så etablerad att liksom det är välkommet. Liksom. Titta, Sia, hon är ett geni. Hon har gjort en reggae-låt nu. Men, det är lite, där behöver man inte tänka genre. Nej, själv, utan är man så man kommer upp till nivå, då kan man göra vad fan man vill. Liksom. Mm. Det är ju även samma med rockartister. Liksom. Mick Jagger kunde göra en discoplatta. Liksom. Mm. Det var ingen som lyfte ett ögonbryn. Är du där? Göra vad du vill? Nej, utan fortfarande måste man ju, man måste liksom tänka, man måste titta lite grann på vad som gäller. Och liksom göra sin version av det som är, anser jag. 800 promos i veckan, säger du. Ja. Två radioshower. Och jag vet att jag följer dem båda. Det är något som heter Stonebridge Saturdays, va? Ja. Som släpper på lördagar. Den spelas på lördagar i USA på ett nätverk som heter Sirius XM. Det är satellitradio. Ja. Och det är oerhört stort här för att de var smarta. De gick till Detroit, till GM och Ford och de stora biltillverkarna och sa att det här är nya som kommer. Ni borde stoppa in en satellitmottagare i varenda bil. Okej, sa Detroit. Liksom. Vi gör det. Liksom. Men då får ni erbjuda ett mervärde. Så det ligger så här plastkort på instrumentbrädan när man köper en ny bil i USA. Free trial, 6 månader. Och det är väldigt många som hoppar på det och fortsätter. De har ju Howard Stern, de har 50 Cent har en show där liksom. Så det är 2 danskanaler. Den ena heter Electric Area, där är de lite tyngre, weirda prylarna liksom. Trance och elektro liksom, shower. BPM är den mer kommersiella och där har jag min show. Mm. Anledningen till att Stonebridge Saturdays var att jag hade 3 timmars show. Från 9 till 12 varenda lördag och sen så från 1 till 4 var det en replay på den. Så jag ägde ju lördagskvällen. Mm. Och det där var sinnessjuk exponering, så jag har blivit bokad solid då senaste 3-4 åren har jag spelat jävligt mycket i USA. Nu är den flyttad till 1 på natten, och vilket är 10 på kvällen i LA, och det är en timme, men fördelen är att jag kan spela precis vad jag vill. Om du har följt ett tag den här showen så har du märkt att den har blivit mer mig liksom sista tiden. Det är bara en timme nu, och nu väljer jag själv vad jag vill spela. Liksom. Mm. Förut var jag tvungen att följa deras playlist. Och det tillkommer i det här rummet? Det tillkommer här, ja. Det gör den på söndagar och måndagar. Du har lite att göra då. Ja, ja, sen så gör jag en show i Japan som heter Stonebridge Guest Mix for Head Candy Japan. Just det, och där är vi Head Candy igen. Ja, det är faktiskt lite... en officiell show. Jag fick skit från London. Jag fick inte nämna Head Candy. Jag fick inte skriva det på bilden. Det är därför den heter HKJ. Mm, just det. Vilket är intressant för att de har ju licensen på deras största hit, Put 'em High. Det är ju Head Candy liksom. Mm. Och jag är med på deras webbsida. Men det är typiskt sådana här London branding dumheter liksom. Mm. Det är en officiell, det är alltså han som gör Head Candy och Ministry of Sound-festerna i Japan som bad mig göra, kan du göra en halvtimmes show i veckan? För att då är ditt namn hörs i Japan varenda vecka. Och då är det betydligt lättare att boka dig där. Mm. Fine, så. Och det har ju blivit fantastiskt. Alltså. Men du åker till Japan och spelar också? Ja, jag ska lite i juli nu igen. Jag brukar åka en gång om året minst och göra det här, de har ett Head Candy pool party liksom. 2-3 dagar och det är fantastiskt. De pratar inte engelska, de flesta. Så de kommer med sina iPhones liksom. Instagram, Instagram! Alla de där följer mig liksom. Och det är rörande, alltså de är oerhört tacksamma. Det är ett fantastiskt folk, alltså samlande. Men, och den showen är lite annorlunda. Där spelar jag då mer soulful och funky. Ja, just det. Liksom. Ja, det, jag har hört skillnaden på det. Ja, och jag belyser ju då alltså, väldigt många yngre, nya producenter är oerhört tacksamma liksom, för att få liksom, för synas där liksom. Mm. Och den kommer ju ut på som podcast och på Mixcloud varje vecka också. Så jag har de där 2 showerna, det är jävligt bra. Var kommer alla promos ifrån? Har du liksom folk som bara vräker saker till dig som vill höra sig? Alla större labels vet ju att jag har de här showerna. Mm. Och det betyder ju väldigt mycket. Alltså en radiospelning i USA, och då ska man lägga till att satellitradio är ju hela nationen och Kanada också. Just det. Medan det är komplicerat i USA, varje stat har ju sina stora stationer på FM. Just det, du kan liksom inte spela, det är inte som i Sverige. Nej, P3. Det finns ingen P3. Nej.
Och det där var ju, det tog ju mig 15-20 år att fatta liksom. Det är därför det kostar typ 250 000 spänn att promota en singel till radio i USA. Ja, för du måste, på alla stationer. Ja, du måste skicka en kille till 50 stater och hälsa på varenda station och ringa varje vecka för hur det går. Kan jag tänka en övermänsklig uppgift att ringa 50 stater liksom, och kanske 3 stationer i varje stat. Det låter lite 1800-tal på något sätt redan. Ja, det fortfarande. Ja, precis. Alltså vi är så bortskämda. Sverige, Holland, England. Vi har ju det här skattefinansierade public service. Och för, en andra fördelen med Sveriges Radio och BBC är de här, att de spelar ju inte det som de har ingen annonsering. Mm. Det är ingen kommersiell ingrediens, utan det är alltså musikfans där på radion. Och det, i Sverige har vi tradition att man vill hjälpa den svaga. Så att sådana case som Avicii och sånt där, de får inte såna här extra bonussupport liksom. Då tycker Sveriges Radio att han är så stor, han behöver inte hjälp. Däremot den här lilla drum and bass-artisten i Kiruna som sitter i ett tält och gör sina beats liksom, han behöver hjälp. Så att vi har den här fina traditionen att liksom, nya artister får liksom, stöd. Det är samma sak på BBC liksom. Och det har de inte i USA. Nej. Du, när du, hur många gig per år gör du nu? Gör du bara såna här stora klubbgig? Eller åker du inte landstrykare längre? Nej, landstrykare. Jag spelar faktiskt i Göteborg regelbundet. Kanske 4 gånger om året på Valand. Jag gillar verkligen Göteborg. Och den promoten, han var liksom klubbkungen där redan på 80-talet. Liksom. Han håller färgen liksom, och bokar mig. Och det är en ren musikupplevelse. Han bokar mig för att han gillar stilen. Liksom. Mm. Men i övrigt i Sverige, det är svårt. Alltså, vi har haft någon sån här Vegas... vad ska vi kalla det för, sjukdom här liksom. Folk har skickat entreprenörer, eller liksom klubbägare har åkt till Vegas för att se hur det går till där. Och drinkbord är populärt och sen sponsorvägg. Det har blivit lite så tyvärr, framförallt i Stockholm, att liksom, det handlar om att det här är kvällen, ikväll är det här som gäller. Och då vill man att det ska synas på Facebook och Instagram att man har varit där. Så det är mycket bilder på 2 brudar som står. Och så är det en massa logger på alla som har sponsrat eventet. Man ser väldigt få bilder på DJ så här, totalt svettig liksom, spel eller dansgolv som bara lose their shit liksom. Det handlar inte om musiken eller själva kulturen, utan det handlar mer om att synas, att bevisa att jag var där på den här kvällen, viktiga kvällen på Stuvekompaniet. Men förbereder du setten då när du kör eller? Jag vet när jag spelar mycket i USA, jag vet liksom från stat till stat, alltså, jag vet till exempel att Washington är mer urban liksom. Så då vill man gärna, jag har några bootlegs som går ner till så här en Dr. Dre-pryl liksom, och de bara dör där liksom, och sen går upp till house igen liksom. Medan i till exempel Detroit är det ju en helt annan, de har ju sin historia. Techno-staden. Ja just det, så att där kan man vara ganska relentless och köra någon Detroit-klassiker så dör de där liksom. Och i LA så är de bara musikmänniskor, vad som helst. Så att jag förbereder, jag har liksom ett frame, en ram kan man säga, ett ramset liksom, jag vet ungefär, de här låtarna kommer jag välja mellan när jag åker dit. Sen har jag flera mappar med klassiker. I England så är det bara klassiker som gäller nu. Alltså de har fått helt feber. De insåg att de här yngre deep house kidsen liksom, de går till en bar och liksom lyssnar på musiken och dricker vatten. Och det är ju ett problem. Alltså, det är ju de som dricker som betalar kalaset. Liksom. Ska de boka en dyr DJ, då måste de få igen pengarna. Och då kommer man fram till England att de som betalar, det är ju de som är 40 plus liksom. Och vad lyssnar 40 plus människor på? Ja, de var ju på Ibiza 2003-2004. Liksom. Det är ju de här Shapeshifters, Freemasons och liksom Defected, Headcandy. Nightcrawlers. Ja, precis. De här grejerna. Exakt, ja. Så att nu har det blivit en liten uppsving. Jag tackar i regel nej till de här. Och om de vill att spela, då säger jag kommer spela moderna versioner av... Det är liksom Lola Steam-hooken, fast det är en modern produktion. Det bryter ner till det någonstans. Och jag har en ny version på Put 'em High som jag spelar. Och det brukar de i regel acceptera. Spelar du alltid Show Me Love? Ja, faktiskt. Jag gjorde inte det under 15 år. Liksom, av någon jävla anledning. Men nu gör jag det igen på varenda gig. Och jag, liksom, har vi någon så här Stonebridge-brand? Alltså, spelar ja, med? Men det är alltså... faktum är att väldigt få vet att jag har gjort den. Liksom. Alltså, de som har bokat mig vet ju. Och såna här fans som kommer dit vet ju. Men liksom, gemene man känner, bara älskar låten liksom, och de bara dör när den kommer. Och som jag läste någonstans, så det kommer ju nya remixer på den hela tiden. Ja, det gör det. Hon har själv gjort covers liksom, och hon har gjort en ny nu som kom på en liten tysk label. Jag är inte 100... Jag är lite old school på det sättet. Jag tycker att man liksom nedvärderar hitten. Man liksom... Ja, låt den vara på man sätt. Spär, ja, alltså det där... Jag gjorde den här 92 och jag har inte tittat tillbaka. Liksom. Det är därför jag aldrig gjort nya versioner. Liksom. Nej. Stonebridge 2002 K16 mix liksom. Ja, just det. Man skulle kunna upp med lite väldigt många. Axwell sa så här,
men varför spelar du inte Robinés? Den är största. Till det var en grej jag gjorde 92. Jag kan inte fatta det alltså. Och sen kortare efter så bad han om kapellan. Och sen kom det den här Magenta bootleggen med Robinés. Just det. Som han och Erik Prydz gjorde. Och sen kortare efter kom Bi med Layback Luke och Steve Angello. Som sen blev Show Me Love cover. Så att alltså, de kunde, den generationen kunde inte förstå att jag inte gjorde en big deal av det. Men liksom, jag tyckte att det där var en grej jag gjorde 92, nu gör jag det här. Gör, liksom går vidare, ja, precis. För så, ofta är det väl så med människor som har gjort en stor grej. Man vill inte glömma det, men man är ju aldrig bättre än sitt senaste verk ändå på något sätt. Att man hela tiden vill ta sig vidare. Det är jävligt intressant att du säger det, för att jag tänkte på det. När man tittar på Bowie eller något stort band som man gillar liksom. Så när ska han köra Ziggy Stardust liksom? Ja, varför, han har ju en ny platta som han vill promota. Han vill ju helst köra hela sitt nya album och kanske droppa liksom som Prince också liksom. Då vill man höra alla de här klassikerna. Purple Rain och ja, Let's Go Crazy. Så då tyckte man var skitsned att inte han liksom spelar mer av sina klassiker. Mm. Nu när folk vill höra bara det gamla liksom, så förstår jag precis hur de kände. Liksom. Mm. Vad fan, hallå, jag har liksom jobbat i 20 år nu, det är nya grejer här. Liksom. Mm. Men man vill bara ingen höra det gamla. Ja, de vill bara höra det gamla. Liksom. Just det. Men jag hittar den här fantastiska kompromissen. Jag har liksom fixade versioner på hitsen. Så att det är modern. Det märker man. Jag spelade på en sån här förra året i norra England. Då var det ett berg av vinyl, jag svär. Det var liksom typ 20 såna här UDG 90-väskor liksom. Och folk drack liksom öl på flaska och spelade klassiker på vinyl. Och det första problemet som inträffar är att alla de här riggarna är tunade för CD och USB. Ja. Så att det blir rundgång, varenda breakdown. Och sen så är det långa versioner, 8 minuters Morales mix liksom. Du vet, folk med ADHD, alltså folk som är vana vid sociala medier, liksom Facebook, Instagram, allting är instant. Står och puttrar bara så här. Och sen ska liksom 8 minuter, samma, då kommer vers 2, de är beredda att begå harakiri liksom. Fuck me alltså. Så jag klipper till dem liksom. Så det är ADHD som 3 minuter. Och sen så lägger jag på, ibland om behövs så fräscha till beatsen lite grann och sådana saker. Och sen så hittar jag nya versioner, tech house versioner av liksom större hits med hooksen liksom. Så jag, och då funkar det faktiskt. Då, det är okej med liksom, att det är ett modernt sätt liksom, med en flavor från klassikerna. Du, hur är det med personliga vägval och sånt där? Har du känt att det var en räkmacka hela vägen alltså från swimmingstiden och framåt? Eller har du haft dina doubts? Oj, det har varit en lång och brokig resa. Ja, alltså det, man kan säga så här, nu i efterhand så undrar man varför man inte fattar. Liksom, det är ju svårt att se in i framtiden. Liksom. Ja. Man har ju sett vissa tecken. Jag kommer ihåg när CD kom från vinyl. Då borde man ju ha sett att det här är döden för skivaffären. Liksom. Men man vägrar, man är skygglappar, man bara körde på. Sen när Napster kom. Liksom, just det, och folk Napster, kunde bara ladda ner liksom, bara, vad som helst. Då fick man en ganska tydlig, stor jävla tavla. Liksom, att du, det är dags att göra smarta val nu. Liksom, investera och liksom, spara upp här. Liksom, för det, snart kommer någon dra ur proppen. Mm. Men man vägrar, man bara körde på. Och det började bli jävligt. Alltså, faktum att det funkar rätt bra. iTunes blev ju skivbranschen. Man ville ju inte inse, men det var ju så. Redan för 6-7 år sedan. Sen när den stora förändringen var 3 år sedan ungefär. Då bara dök skivförsäljningen. Alltså den försvann. I takt med att Spotify liksom blev... Alltså, tog över världen. Ja, alltså det är ett missförstånd som skivbranschen har. Det är att Spotify snor försäljning. Det stämmer inte. För att DJs till exempel, de lyssnar på Spotify. Man kan höra hela låten. Man kan se hur den börjar och se hur den slutar. Och sen gör man en mapp, som en playlist som heter Beatport. Liksom. Och där lägger man då låtar som man tänker köpa. Sen på fredagen så tar man fram den här playlisten och tar reda på dem på Beatport och köper dem. Så att i vissa fall kan det faktiskt driva på skivförsäljningen. Men vad som har hänt är att förut så gick kids till Beatport och köpte låtar. Så här, strököpte. Typ som jag då på 80-talet när jag gick på en klubb. På måndagen gick man till skivaffären och köpte vissa av de här tolv och man ville ha dem. Liksom. Och vi ska bara säga, Beatport är ju alltså då en stor elektronisk, eller den största. Ja, den marknaden. Det kan man säga iTunes för DJs. Ja, ja, precis. Och det finns ju Tracksource också som är betydligt smalare, renodlad house liksom. Men Beatport har all elektronisk musik. Och vad som hände för 2 år sedan var att de här klubbkidsen insåg att jag behöver inte gå till Beatport och köpa de här 12 nu, utan jag kan gå till Spotify och lägga dem i min playlist. Mina tunes, liksom. Så här, Saturday Night-listan, liksom. Mm. Och kära med sina kompisar. Och det blev ju ett allvarligt
en allvarlig konsekvens. Det finns liksom ingen budget. Alltså, du kan dra in kanske 5-10 tusen på en release, men för att promota den går på 20-30 tusen. Alltså ordentligt. Mm. Så det blir liksom en sån här nedgående spiral. Det är jävligt svårt för ekonomi för labelarna. Mm. Och nu har det börjat komma till en label som heter Sosumi, som är Criders label liksom, som är gratis. Det är på SoundCloud. Han signar grejer och de är där gratis. Och det funkar ju jättebra för honom. Han får ju gigs liksom. Han är jättepopulärt liksom. Men artisterna får, hur ska artisterna få betalt liksom? Ja, men då är teorin att, då kommer vi tillbaka till det som vi nämnde tidigare, att det är bra för dig alltså. Du borde göra den här remixen. Det är bra exposure liksom. Mm. Om du remixar Janet Jackson, då, och det är förvisso sant, gör man en remix på Janet Jackson gratis och så lägger man en preview på SoundCloud, då kommer du få 20 000 plays på den bara för namnet, för Google-effekten liksom. Så på sätt och vis funkar det, men alltså det är bara att alla gör det. Miljoner kids gör remixar och bootlegs och prylar med kända artister och namn och sånt där. Och det ger inte bokningar på samma sätt. Tidigt gjorde det, då var det för den här killen håller på att blåsa upp. Liksom. Kolla, han har gjort det här och det där och där. Han måste vi boka. Men det är som en sån som Avicii till exempel. Han skulle aldrig kunna komma fram på samma sätt idag som han gjorde då. Han gjorde ju det. Han gjorde ju spännande grejer. Och det var, Ash var ju en klubbpromoter i Stockholm. Mm. Han hade en söndagsgrej. Disco någonting heter den. Jag vet inte om det var Dirty Disco. Mm. Han var skitsmart i det. Internationella artister som har varit i England eller i Europa och spelat, då tog han dem på en söndag. Och pröjsade ganska billigt. Han gav dem säkert 10-15 tusen. Men de tänkte, vi är ändå i Europa. Fuck it, vi åker till Stockholm och kör en kväll. Och där blir ju världens succé mot alla odds. Så att han hängde ju på SoundCloud och lyssnade och hittade den här Tim Berg. Liksom. Mm. Avicii med ett i bara. Mm. Han hade precis gjort någon deal med Layback Luke och släppt någon låt. Liksom. Och då föreslog Ash att de skulle träffas och prata. Och då gjorde de den här dealen. Liksom. Jag sköter business, du gör musiken. Och resten är, som man säger, historia. Men han upptäcktes på SoundCloud. Så att, det händer fortfarande. Men det är bara att alla har ju läst den här historien och tänker, ah, det är bara att göra en bra låt och lägga på SoundCloud. Så blir jag jättekänd och står på Ultra nästa år. Men det är tur, timing och talang, som med allt. Ja, det är ju det. Alltså, men Avicii har ju en klar talang. Alltså, killen är ju skitduktig. Det är ingen snack om saken. Nej. Så det har jag gjort. Alltså, det handlar inte bara om att köpa lite stems på Beatport, sätta ihop det på ett snyggt sätt och lägga på SoundCloud, så står man på Ultra nästa år. Nej. Det funkar. Men alltså, man vill inte förstöra folks dröm, men alltså, det kan funka så. Alltså har man en viss talang och liksom sätter upp det på ett sätt liksom och gör någonting unikt, så kan man bli upptäckt och bli en av de här. Det händer ju varje år, kommer det en ny stjärna, liksom Martin Garrix och sånt där. Mm. Men för att då komma tillbaka till den här långa, knaggliga vägen. Alltså det har varit liksom nedmonteringen av skivbranschen. Mm. Musikbranschen, nu märker man ju, nu till exempel Spotify får ju alltid problem. Liksom, det är folk som stämmer om liksom, så här, rättsorganisationer bråkar. Och Taylor Swift tog bort hela sin katalog för att hon tyckte inte att hon fick betalt. Nu har ju mediebolagen, de tre som finns kvar, insett att nu måste vi jaga liksom, internetradio. Vi måste jaga Spotify, Pandora, som är en amerikansk Spotify kan man säga, en radiostation som streamar. Alla sådana här små grejer, de höjer de här internetradiostationsavgifterna har höjts, chockhöjts med 1000% och sådana grejer. Så att nu börjar ju liksom majorbolagen jaga varenda jävla ström. Alltså allt som spelas med musik. Liksom, om ett café ska spela musik, då har de Steam säkert höjt avgiften nu. För att det finns ju ingen skivförsäljning. Liksom. Nej. Och då är, alltså, du får ju betalt när du har en hit. Som den här If You Like It nu, trea på Billboard. Då märker man ju omedelbart att remixförfrågningarna ökar radikalt. Liksom. Nu ser ju folk, man har en topp 5 Billboard. Liksom. Nu måste vi få en remix av Stonebridge liksom. Mm. Och då leder det också till att man får mer bokningar. Fan, den här killen är inte klokt alltså. Han har varit på 25 år, nu har han en hit igen liksom. För tredje årtionde liksom. Då får man ju, och då, det är ju det som är pengarna. Så remixarna är ju en present liksom. Det är sån här godis kan man säga. När man får massor med remixar. Mm. Och spelningarna, det är ju spelningarna och remixarna som betalar kalaset liksom. Mm. Och sen gör man ju då, singlarna är ju som liksom, det är betydligt högre status att ha en hit-singel under eget namn än att ha en hit-remix. Som Robin S, det står ju inte. Det står Stonebridge Mix liksom efter. Jo. Men på de flesta ställen står Robin S Show Me Love. Jag är inte nämnd liksom. Nej. Och där är väl så också att det är väl ingen som har hört egentligen låten innan. Nej. Knappt. Men det är ingen som vet att det fanns en annan låt, att det här var en remix liksom. Nej. Som jag gjorde. Och nu vet jag alla, det var väldigt mycket press. Framförallt på sista tiden av någon anledning. Mm. Men det är problemet att vara remixare bara. Det gick jättebra på 90-talet liksom, när det fanns ordentliga budgets. Liksom. Mm. Men nu, du kan inte leva som remixer, utan du måste liksom göra artistsinglar, helst ett album. Mm. Framförallt i Sverige är det så att en singel är ingenting, men ett album det är ett statement. Liksom. Då är man ju
Jag hade några goda vänner som släppte någon Eurodisco singlar på 90-talet på EMI. Ja. Och, jag menar, Basic började... Element. Nej, snäppet under. Emotion heter de. Ja. Och det var ju helt sjuka budgetar. Ja. Bara på att släppa en singel. Ja, ja, ja. 100 000 var inte ovanligt. Nej. Sen spelade de 30-40 på en remix. Träffade de på krogen någon gång och sa, nej men fan, här är jag, kan betala det här. Det är ja. Märkligt. Ja, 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 men alltså... Jag kommer ihåg att världsrekordet för remix var ju Armand van Helden. Mick Jagger ville ha honom till Rolling Stones. Det var ingen snack om saken. Han skulle ha Armand van Helden. Han har gjort Tori Amos då precis, Professional Widow. Just det. Armand sa nej. Då kastade de $100,000 på honom. Och det där kunde inte vi... Alltså, jag kunde inte fatta. Hur fan kan de betala 100? Alltså, det är fan en mille nästan. Sen förklarar någon professionell människa i USA för mig. Det där får de igen på 2 månader. För på den tiden fanns det compilation. Dance Mix USA liksom. Gjorde med CD då. Med de stora klubbhitsen. Och du vet, ett land som har 200 miljoner pers liksom. De kunde dra iväg typ 2-3 miljoner där. Och bara förskottet den här företaget betalade för att få med den här Rolling Stones mixen var ju sinnessjukt. Halva remixgrejen. Så de tjänar ju pengar på de här remixarna. Mm. Hur mycket som helst. Då fattade jag inte. Det var kanske 5 år efter som de förklarade för mig. Det där får de igen. Det är likadant med, jag frågade en kille i Vancouver, vi var på väg från flygplatsen till stan och frågade, hur kan folk boka Avicii liksom och betala flera miljoner i förskott? Avicii är den säkraste bokningen i världen. Hur fan kan du säga det? Det är ju hur mycket pengar som helst. Jo, vi sätter upp biljetterna 10 minuter senare de slutsålda. Vi har fått in alla pengarna och kan betala honom cash och ha vinsten klart. Däremot att boka en medelklass DJ, liksom, så här, en halvkänd. De flesta klubbkidsen vet vem det är, men gemene man vet inte. Gemene, du förklarar till exempel vad Beatport var. Mm. Jag tar för givet att alla vet det. Ja. Går jag ut i Essingetorget här så tror de att det är en hamn i England. Så Beatport, ja, det måste vara en hamn. Liksom. Medan Avicii, alla vet vem det är. Han hits på radion. Det är världens enklaste bokning. Medan en kille som jag eller, vi tar någon sån här teknonamn, liksom, Adam Beyer. Gemene man har ingen aning, så det är jävligt riskabelt att betala liksom, kanske 200 000 spänn för att boka Alan Beyer. Så vet inte folk i den staden det. Det kan bli halvtomt och då går de i förlust. Det är en ganska dålig affär då. Så det var likadant med den här compilation-grejen. Alltså, det som verkar jättedyrt är egentligen ganska riskfritt. Mm. Det som alla vet vad det är. Du, teknisk utveckling då? Om vi ser från... Jag menar, du började spela på vinyltiden och spelat CD, numera USB. Hur ser du på tillgängligheten av musik för DJs idag? Alltså är det bra eller dåligt? Kan man, att man liksom har hela världen framför sig när man lirar i musikvärlden? Du måste vara, tycker jag då, som är lite Asperger, att det måste vara ordning. Alltså du måste ha ett filsystem. Det är fördelen och nackdelen med USB och Serato och Traktor och alla de här. Du kan, alltså, valfriheten är total. Du kan ha hur mycket som helst. Du kan ha en disk med det. Med liksom allt du äger. Hela katalogen. Men du har så mycket att välja på. Och det är egentligen det som är problemet på Spotify också. Det är bara ett hav av musik. Liksom. Och det är därför som playlisten föddes. Därför folk behöver någon som kurerar det här enorma massan med musik. Samma gäller USB. Du måste ha mappar. Liksom, ett system. Och jag frågar alltid andra. Vad är du? Ja, du vet, jag är en tech, alltså en techno. Liksom, en sån här early set. Liksom, warm-up mappen. Liksom. Ja. Olika system. Fördelen med vinyl och vinyl, då var man tvungen att välja. Man hade en sån här UDG 90-väska. Det var liksom typ 50 skivor där. Mm. Och valde du fel, då satt du i skiten liksom. Ja, för det fanns ingenting, och det fanns inga nödraketer då. Nej. Det hände att du kom till England och killen som spelade innan spelade bara, wow, det här kommer bli jävligt jobbigt. Jag blev bokad i Litauen till en jävla festival. Det var mystiska flugor. De hade lagt den där det var någon gammal sankmark liksom, så det var så här mystiska insekter som landade på skivorna och de spelade trance innan mig och jag tänkte, fan ska jag göra det här house killing, så det var bara pitcha +8 liksom och köra dubbar på B-sidor. Jag hade ju bara min skivväska liksom. Jag kunde inte bara liksom tänka, ah, nu borde jag kanske ha de här grejerna. Sen kom CD, då kunde man göra betydligt mer. Jag var en så här, jag insisterade på en låt per CD, så det var som vinyl fast i en CD. Men det jag saknar är att man kunde bläddra den där och få en idé. Bara, shit, nu ska jag köra den där. Slänga in den. USB, då står man där liksom framsjunken och vrider på den här ratten. Och ser långa rader av namn. Vad fan är ett namn? Det, är liksom, det säger ingenting om låten. Medan på CD kunde man rita en liten rolig gubbe. Det är väldigt vanligt att folk ritade såna här sjuka saker. Ja, för att komma ihåg. För bildminnet. Ja, det är den här med röda hjärtat. Den är grym. Den ska man spela klockan 2. Exakt.
Det där försvinner ju med USB. Man kan ju inte lägga till några så här personliga grejer. Jag har sett folk, men jag brukar alltid snegla liksom på displayen vad de skriver. Så här. Mm. Good warm up, liksom, så här, plus plus och minus plus fyrkant. Darling, emoji puss. De har så här små kryptiska saker för sig. Liksom. Det är ju lite fiffigt. Sen 3-4 år så är det totalt mixed in key. Liksom. Så allt är sorterat i tonart. Mm. Och det är jävligt praktiskt kan jag inse. Liksom. Man har det en... Liksom, just nu har jag en som heter April Fire. Jag ska till USA nu i helgen. Och då har jag ett urval på kanske 80-90 låtar som jag vill spela. Och då ligger de i en lång rad som är kompatibla. Liksom. Mm. 01A, 01B och så vidare. Ja, tonart. Jag skriver båda den här. Eftersom jag är musiker så skriver jag också det... dismal liksom. Det står inom parentes efter. Så att jag har liksom... Och det här har varit ovärderligt. Nu visar jag det här hjulet, mixed in key. Ja, just det. Där har jag skrivit till alla tonarterna. Aha! Så den här använder jag jättemycket i studion. När jag jobbar med en låt som är dismal liksom, då har jag i iTunes. Och så ser man då vad som kan gå ihop och lite sådär. Ja, men till exempel jag jobbar med en låt i dismal där liksom. Då skriver jag in här. Nu visar Stonebridge här på sin skärm ifall man undrar som händer. Alla låtarna är dismala upp här. Då kan man ju spela då. Här lite. Kanske hitta någon liten... Åh, oh shit, det där var en bra idé. Ja, ah, just det. Vi har sorterat i tonart hela iTunes här liksom. Just det, men liksom... du har taggat dem då också med... Det ligger alltså, det är 01A och sen står det inom parentes gismal liksom. Ah. Och sen kommer artist och titel och sen vilken mix det är. Grymt. Ja, det jag organiserar och folk bara, fan orkar du? Ja, men alltså, okej, det är en intressant fråga. Det tar ju ett tag att förbereda. Men när du står där i en klubb och 500 pers framför liksom, då är du jävligt glad att du är på gismal och du har 10 låtar till du kan spela där. Mm. Eller nästa kompatibla tonart. Men då, fan, det här är intressant. För jag föder en ny tanke i det här. Att man får fråga sig, hur fan orkar du? Men då är ett så här, ja, men det är ditt jobb. Så det är samma sak som, hur fan orkar du betala den här fakturan som sitter på kontoret och jobbar? Ja, men det är mitt jobb. Alltså samma sak, alltså det är ju på helt klart. Någonstans är det liksom ditt arbete. Men det är ju bara jobbigt om du inte har gjort det. Mm. Och sen kommer på, nu borde jag sortera allt i tonart. Du ser den här vinylhyllan här inne, helt jävla rum full med vinyl. Hade jag varit smart, nu har de där flyttat så många gånger i och med att jag spelar vinyl, och ordningen är förstörd. Men hade jag sorterat i bokstavsordning eller i genreordning, eller labelordning eller vilket nu kriterier jag har, och lagt in nästa vinyl i rätt ställe, då är det klart. Samma sak med de här USB-sticken. Det är ju sorterat i ordning. Det har han gjort från början. Mm. Alltså när jag lägger till en ny låt med det här, då markerar den enligt systemet, lägger in den. Det är ingen jobb. Nej, det är bara jobbigt om man får en sån här drastisk idé att nu ska jag sortera om hela mitt system. Då dör man ju liksom. Det är ett 3 veckors jobb. Jag är ju jävligt impad av det här iTunes-systemet som jag har. Nu jobbar jag själv i Recordbox. Ja. Så att, och det är ju, där gör jag jobbet åt den. Oftast. Jag laddade ner den där, bland de första när jag kom den dagen, laddade ner. Och sen så gjorde jag världens jävla jobb. Jag sorterade rubbet. Vad jag inte visste var att den använde iTunes. Den delar iTunes-biblioteket. Och på den tiden så gjorde jag showen. Då skrev jag koder och sånt där när jag hade spelat en låt i stjärnsystem. Vad som hände då var att Recordbox hittade inte filen för att jag hade ändrat namnet. Så jag hade gjort looppunkter. Alltså, min vanliga stil hade gått in bara överpretentiöst och fixat varenda låt. Liksom. Nästa gång jag öppnade Recordbox så var liksom 90% av låtarna hittade inte. Det var en tidig version. Men dock. Alltså, jag blev så jävla turned off. Alltså, bara, det här går ju inte att jobba med. Alltså. Om jag ändrar liksom en liten grej så hittar den inte filen. Men du kör ingen sån prepare system? Nej, jag stoppar in de här i Finder. Och så gör jag mapparna där. Med. Ja. Och jag vet att... Och jag, dessutom så på mitt forum så lägger jag alla mina spellistor. Vad jag spelar. Mm. Helt sinnessjukt. Och det är man vana från vinylen. När jag hade spelat en låt så ställde jag den mot väggen. Och sen så hade jag... Dagen efter då, när man vaknar, så tittar man igenom, så skrev man ner vad man har spelat och postade. Smart. Sen kom cederna, då la man dem en hög upp och ner. Så dagen efter hade man högen liksom. Sen när jag bytte till USB, fan, ska jag sätta listorna nu då? Helvete. Så då finns det väl en history-funktion? Ja, då har jag mitt ramsätt. Och när jag avviker från det tar jag en bild med mobilen liksom. Så här, nu spelar den där, gick jag dit. Och sen dagen efter man funderar, just det, så där, sen gick jag dit. Jag vet inte varför jag publicerar. Alltså, du verkar vara väldigt noggrann. Ja. Mycket så. Tror du att, har det varit avgörande för din framgång, tror du? Att du har varit så noggrann och dedikerad. Alltså, du säger att du
Asperger och så, men alltså det är att det är fyrkantiga. Ja. Alltså, grejen är att jag tror att i och med att jag alltid har varit väldigt noggrann, så om man har en svacka liksom, då kan man liksom, då har man liksom en slags grund grej. Det går aldrig under den här, i och med att systemen är i plats, då kan man vara lite slopp i en månad liksom, eller tre veckor. Och det faller inte ihop liksom. Om man är allmänt ostrukturerad och inte har någon ordning på någonting. Igår fick jag ett e-mail från Lee Cabrera. Han har en superhit 2004 som heter Shake It. Killen har haft en hårddiskkrasch. Mastern borta. Boop. Finns inte. Han var så här gråtfärdig liksom. Jag fick ett e-mail. Så, jag reachade ut till alla som har remixat den här låten. Tror du har. Jag går in i mitt vault. Och jag visste att det var 2004. Så det var enkelt. Här är årtalen. Ja, såklart. Det är klart att du har det är klart att du har märkt dem i årtal. Så går jag in på 2004, Shake It, Lee Cabrera. Jag hittade till och med den spanska versionen. Killen alltså var så glad. Så att det är inte första gången det här händer. Nej. Jag har kvar dattarna i ett skåp där. Alla, även delarna, kapelldattar och sådana skit. Mm. Och det har hänt jätteofta att folk har tappat sin master. Liksom, vet inte. Det är ju ett problem nu. Det är ju hårddiskar, de dör ju. Ja. Jag har uppbackat, det ligger liksom triple backup ifall det skulle gå åt helvete. Ja, det måste du ha. Alltså, det... Och då, där har det här att, som jag alltid gjort det, det är inte så att jag en dag bestämde nu ska jag bli organiserad, utan jag har alltid varit det. Mm. Då är det ordning på grejerna, och då kunde jag på 2 minuter hitta en sån här kapell. Ja, och det är det från början. Ja, från början. Alltså, jag tror att det är skitviktigt, att, alltså, och det är samma sak när man har en låt, alltså när man jobbar här, att man skriver vad fan det är för någonting. Här står det vad allting är. Ja. De flesta har untitled, och sen så tror de att de kommer ihåg, ett halvår sedan när öppnar låten. Då har de bytt några plugins, liksom, ny version av Silent, så den funkar inte längre. Liksom. Och så, då har de glömt bort vad det var för ljud. Mm. Och du skriver jag skriver vad det är på här. För det stör mig så här att det är så untitled. Liksom. Det stör min allmänna OCD. Liksom. Ja. Och det är ovärderligt när man går tillbaka kanske 10 år efter. Jag har alltid haft det här systemet, så att när jag går tillbaka till en låt för 10 år sedan, då spelar allting. Och jag ser vad det är för någonting. Mm. Och även om det är en plugin då som är bytt, så kan du se. Ja. Och så kan du bara bryta tillbaka. Och haft riktigt tur så har jag spelat in den som audio. Liksom. Då finns den där. Men, just det. Men de senaste 5 åren är rätt mycket live media. Så det kan bli problem ibland. Men då kommer man ihåg vilket system man körde på. Kanske kan återskapa. Jag tror att det är skitviktigt. För mig har det varit ovärderligt att vara organiserad. Mm. Från första början. Det har man alltid nytta av sen. Du, på vilket gig trivs Stonebridge bäst, som fisken i vattnet? När myser du som allra bäst? Ja, det är en medelstor klubb. Alltså mellan 500-700 pers. Mm. Jag spelar på festivaler. Alltså det är helt... Alltså man tror ju att det borde vara drömgigget. Men för det första så ser du inte ansikten. Nej. Du ser en massa med folk där. Som står och skuttar upp. Ja, de kan göra det. Ja. Sen gäller det att få ihop de där jävlarna. Alltså du måste ju ha någon gemensam en grej i musiken som gör att alla de här människorna bara dör. Och det var därför till exempel trance blev det stora, det första stadiumformatet. För då var de här enorma breakdowns med en stor melodi. Då alla bara, mobilerna kom upp och sådär. Medan på en klubb, då har du 500-700 pers. Du ser ansikten, de är helt vilda liksom och svettiga liksom. Och när, då kommunicerar du med dem, du tittar på dem, du ser att det står ett gäng där borta och gungar. Fuck, de verkar ge lite groovy shit liksom. Då kör man ännu mer av det. Man läser rummet liksom. Och hetsar upp dem till oanade höjder liksom. Mm. Det är sådana kvällar när det inte... Det som är den största turn-offen är när promoten kommer och säger innan man har börjat spela. Du borde göra här och här. Så borde du spela den där. Och Usher är jävligt stor här. Du vet, sån här. Utgår från att man inte kan sitt jobb. Vad fan har du bokat mig för, jävla idiot liksom. Ja, men du ska säga. Ja. Vilket man aldrig säger. Nej, men man kan tänka det. Man blir turned off liksom. Eller när de kommer de första 3 låtarna. Vad fan håller du på med? Du måste spela det här. Mm. Jag var bokad i Dubai till exempel. Då blev jag nedkallad till klubben 4:00 på eftermiddagen. Och vi gick igenom musik. Du vet, vi är väldigt techno. Sen så kom man in på att jag spelar själv. Jag sitter 4 timmar i veckan på beatboard och väljer techno. Och jag börjar mer och mer inse liksom att det här är lite så här specialistklubb liksom. Så jag körde, jag hade valt ut då liksom så här lite Iberican, Chusseball och liksom lite rytmiskt men ändå inte för stort. Då kommer kommer en människa springa ner genom hela klubben. Fuck! Spela Avicii House Mafia! Har inte vi spenderat typ 4 timmar och gå igenom musikpolicyn för den här klubben? Jo! Men det är massa jänkare här nu! De vill ha Avicii! De hade varit drinkbord med 12 jänkare som ville ha liksom EDM. Då flög den här musikpolicyn ut genom fönstret. Mm. Och jag var tvungen att spela liksom EDM istället. Mm.
Det har du aldrig klarat på vinyltiden. Nej. Vilken mardröm. Men alltså, det där är den största turnoffen liksom, när folk inte litar. När man blir bokad och man är en sån här jukebox. Liksom. Mm. Man kan bara ändra programmet. Mm. Men har ditt mission alltid varit att få ut musiken, eller har det varit att få folk att dansa, eller hur har du känt? Den största paybacken i världen, det är när man gör en låt. Ofta så, till exempel den här, det är lite tidigt, jag kan inte ta med den imorgon när jag åker. Men alltså, ta med någonting man jobbar på och spela det. Och testa och känna. Ja, och testa. Man känner direkt, det är helt sjukt alltså. Det har vi pratat om tidigare, att man har en tendens att fylla på låtarna när man inte spelar så mycket ute. Ja. Då kan man inse att liksom det här fåniga partiet där liksom är bara fullständig jävla slayer i klubben. Liksom. Och då kan man ändra om mixen, då kommer man hem och just det här partiet är långt. Liksom, och ändra. Alltså då, som svar på frågan, det är, alltså, när man spelar en låt och som bara, som If You Like It då, när jag spelar den första gången och folk bara dör, liksom, allting bara funkar, det är den största paybacken. Mm. Och då vet man ju i hela kroppen, det här, nu 100%, man vet att det är bästa, nu har jag gjort den liksom, klar. Och sen så börjar man då promota och man får lite gensvar, som nu då är en trea på Billboard. Det är en oerhörd känsla. Liksom. Det måste vara fantastiskt. Ja, jag menar, alltså, det är hårt arbete, 7-8 månader. Liksom. Dels att göra låten, och dels att fundera ut hela releaseplanen. Och sen skrida till verket och liksom jobba ut den. Och sen börjar det ta fäste och sen händer det. Liksom. Det är betalningen för allt. Alltså, då kan man ta en sån här knagglig lång väg liksom, med de här pikarna. Så att jag går aldrig in så här, nu måste jag göra en topp 5 hit här. Liksom. Nej. Och så funderar han på, vad är det fånigaste melodin jag kan komma på? Liksom, jag borde ha någon sån här jättetöntig hook. Liksom. Det har aldrig, jag ser ner mot sånt där. Mm. Alltså att man liksom skapar någonting som man tror kan bli en hit. Alltid utifrån dig själv. Ja, man gör det. Ja. Man tycker, fan, det är lite catchy, börjar man känna. Liksom. Sen så jobbar man lite till. Och så, fuck. Sen spelar man och ser reaktionerna. Speciellt på vissa, hooken kanske bara, folk bara dör. Liksom. Då vet man. Som Put 'em High, jag blir jätteförvånad när den funkar första gången jag spelar den ute. Mm. Då insåg jag att brudarna liksom kände igen historien. Killen hade lämnat dem och så nu skiter jag allt på dem här. Liksom, så där, va. Jag förstod inte att budskapet liksom fick folk uppspelta där. Mm. Typ i tjejlåt. Du, vad gör Stormbridge om 10 år? Det är intressant att jag börjar ju där jag kommer förmodligen dit jag går. Alltså albumproduktion, skriva låtar, producera. Mm. Quincy Jones-kurvan. Nu har jag varit artist de sista 5 åren, liksom, mer, 5-10 åren. Jag är inte den här killen som Keith Richards, liksom. Man rullar ut mig i rullstol, som spelar lite 72 år, så spelar för 30 år. Liksom. Ja, precis. Jag tycker inte det är snyggt, liksom. Och jag vill, dessutom så vill jag inte, liksom, jag kommer ihåg när vi började, då var det så här bromsklossar som ägde Stockholms nöjesliv. De var så här 40-50-åringarna, liksom. Maffia. Vi kom inte in, vi fick inte en chans, liksom, de här nya. Så att dels av den anledningen att det finns alltid en ny generation. Jag kommer inte vara den som krampaktigt håller mig kvar och liksom plastikopererar mig för att se ut som jag är 40. Liksom. Ja, du ser ut som 35. Ja, jag har haft tur. Vet du nu, utan jag kommer helt enkelt gå tillbaka till mera låtskrivande och producera och liksom, alltså skapa musik fast hålla mig i bakgrunden. Hur länge orkar du kuska runt i världen? Det känns som jag liksom. Det är den här callingen. Man känner att det är en quest man är på. Liksom. Man måste, det känns viktigt. Mm. Men jag har börjat tröttna på liksom, att spela. Det är sån här optimistiska. Liksom, någonstans i urskogen så någon ska göra en klubbkväll. Liksom. Och man känner bara instinktivt att det kommer aldrig funka. Liksom. Så börjar tacka nej. Jag väljer de här som är lite bättre. Jag vet. Någon ställe i LA. Jag vet att jag har en fanbase där. Det kan funka bra. Mm. Eller Detroit eller Chicago. Man liksom hoppar inte på allt som rör sig längre. Nej. Det måste vara skönt att kunna göra det också. Ja. Det, alltså det tar ju... Alltså, jag var på en 10-dagars turné då. Började i LA och sen åkte jag till Miami. Och sen åkte jag gjorde 3 gigs i England. På 10 dagar. För 10 år sedan hade det varit ingenting. Liksom. Men nu känner jag att jag kom hem. Det tog 4-5 dagar att komma tillbaka i matchen. Alltså. Mm. Det var oerhört... Alltså, man glömmer ju bort att bara prata med människor. Det var en konferens då. Miami Winter Music Conference. Så man pratade med folk hela dagarna. Liksom. Och man kan ju inte säga vad som helst. Man måste justera sig. Liksom. Och det är jävligt energikrävande. Mm. Intervjuer och spelningar. Massor med flyg och skit. Liksom. Ja. Och jetlag fram och tillbaka. Ja, ja, jag faktiskt lyckats avskaffa det. Jag har massa tricks. Liksom. När man åker till USA då måste man hålla sig uppe till sent. Mm. Så man kommer snabbt in i den tiden.
Och sen samma sak när man kommer hem tidigt på morgonen i Sverige, så får man inte gå och lägga sig. Nej. Då är man fucked. Utan det är bara måste, hålla man måste genomlida den första dagen. Sen är det klart alltså. Ja, inte klart. Man känner att man var med om någonting. Men, mm. men det stora misstaget de flesta gör, de kommer hem och lägger sig och vaknar 8 på kvällen. Så mm. de är ju superpigga. Ja. Du, har någon fritid? Gör något på fritiden? Så här, spela golf som Rasmus Lindvall? Eller? Nej. Jag har min antika Mersa där. Jag har inte haft tid att bry mig jättemycket om den. Och sen så kollar jag filmer och tv-serier liksom, mm. och läser böcker innan jag somnar. Men det är lite, du är i populärkulturträsket ja. Hela tiden. Alltså det känns ju inte som ett jobb. Liksom. Det här är det jag gör, det är min passion. Liksom. Mm. Så jag ser aldrig som, åh nu stämplar jag in här 8 på morgonen, fire upp kaffemaskinen liksom, och gör skrid till verket. Liksom. Utan det är väl lite flytande sådär. Va? Ibland kan man få för sig att man ska åka någonstans mitt på dagen. Det är ju en fördel. Och, ja, det är väl härligt ja. Att ha det så. Ja, det är ju det. Men det blir ju ofta så att man inte gör det. Att man jobbar på bara ja. Helt enkelt. Och du ska till USA i helgen, men det är ju också ja. Jobb. Ja, det är det. Ju. Alltså, men samtidigt, jag känner ju mycket folk där. Jag ser fram emot att liksom, träffa och testa nya grejer och prylla. Så. Alltså, mm. det är ju jävligt, det är ett lyxjobb kan man säga. Det är, man får betalt för det man gillar. Ja, och det är någonting alla borde sträva efter. Alltså. Ja. Och få göra det man vill och få betalt för det. Alltså det, är ju, alltså det gäller alla om man vill bli kock eller om man vill bli vad man nu vill bli. Liksom. Alltså mm. man ska inte säga, det är ju väldigt så här, vi har ju jantelagen. Liksom. Du ska inte tro att du är något. Liksom. Man får inte sticka upp i Sverige liksom, traditionellt. Men det är faktiskt en sanning där. Alltså det är bättre att göra, att sitta på dödande 9-5 som inte leder någonstans. Alltså mm. det förstör. Man sätter... Det finns ju människor som älskar det också, så det ska ja. Vi inte ta ifrån dem. Men... Alltså... I musikbranschen, fördelen med dagjobb är att du vet att du kan betala hyran med slutet på månaden. Mm. I musikbranschen vet du inte. Det kan vara en månad det kommer in noll. Liksom. Det kostar bara. Måste man tänka lite. Så att det gäller att ha lite, man måste vara förberedd på det liksom, mentalt. Att, mm. att det är inte bara flyt, liksom, räkmacka som du sa tidigare. Nej. Utan det kan vara ett halvår när det är liksom, jävligt tufft. Liksom. Mm. Och du är tvungen att prostituera dig och ta de här skitgigsen och göra remixer som du inte vill göra. Mm. Bara för att betala hyran liksom. Om du skickar med någonting till nya DJs och nya producenter, ett tips på vägen från en erfaren, vad skulle det vara? Definitivt skapa en egen stil och inte titta, stirra blind på vad alla andra gör. Nej. Det är definitivt det bästa. Och sen en annan grej är att klippa om låtarna. Liksom, du väljer ut de låtarna du vill spela, klippa om dem. Ändra om så att det passar in. Så när folk, jag har hört jättemycket folk säger, jag lyssnar på dina shower, alltså, det låter alltid bättre. Sen när jag köper låten lite grann. Nej, det är klart. Därför att jag klipper bort massa döda partier och fixar till saker som jag tycker är irriterande. Gör om intron och sådana saker. Det är ju jävla bra tricks liksom, för nya up and coming. Att de har en stil. Liksom. Mm. När man kommer till klubben har fuck den här killen. Alltså, vilka jävla tryck han har hela vägen. Eller han kanske har episka breakdowns. Han kanske förlänger och lägger till saker. Liksom, så här, va. Det finns inga regler. Det är bara att göra vad man vill. Mm. Ta skivorna och fixa till dem så att de passar in. Och ha ett sound liksom. Ett eget sound. Ja, mm. Inte stirra sig blind på topp 10 eller vad alla andra kör. Liksom. För då blir det ju bara en i mängden. Mm. Kom jag på en sak när vi inte har pratat om. När du remixar och skriver och producerar i burken här. Vad jobbar du för programvara? Logic. Logic. Alltid Logic. Ja, det var ju Atari först med Notator. Mm. Och sen då när man insåg audio kom och sådana här prylar. Man insåg att man var tvungen att gå över till Mac liksom, och Logic. Då var det en kille som visade mig och då såg jag att edit-fönstret i Logic var samma som på Atari. Det var 1-1-1, alltså de här långa raderna. Jag ska visa det. Det här var en trygghetsfaktor. Liksom. Det här är identiskt. Ja, just det. Atari. Det här, 77-1-1-1 och sådär. Det här kunde man ju utan innan. Mm. Så då var som har plockat Ataris lite standard. Ifrån. Ja, det här var det enda som var kvar från Notator till Logic liksom. Men sen var man ju en Mac-människa liksom, så det var annat. Däremot kan man ju säga att Cubase på PC till exempel är bland det mest rock-solid jag har sett. Jag jobbar med flera som Chris Kaser och en kille i Detroit som har det. Alltså, det går aldrig ner. Till skillnad från, det här fryser ju ibland, det händer ju mystiska saker. Hårdisken vill inte riktigt vara med. Nej, sen har jag Ableton, jag använder det mest som loop-preview-spelare. Jag rewirar in i Logic och sen klickar man på en loop i Ableton så spelar den i rätt. Alltså, den synkar upp med låten. Mm-hmm. Det är helt fascinerande. Sen drar man in loopen bara, om man vill. Eller keyboard eller vad man gör med. Mm. Men alltså, där kan man säga att det spelar ingen roll vilket program. Det är samma sak där. Du kan jobba med FL Studio liksom. Grym jävla
masteringsprylarna där är helt sinnessjuka. Mm. En kille som Layback Luke tillsammans, han jobbar i FL. Mm. Hans sound blev helt, i min åsikt är att han förstörde sitt sound när han gick över till Ableton. Det blev för clean liksom. Avicii kom ju också från FL. Mm. Från början liksom. Så att jag tycker att tipset där är, alltså, om du gillar att jobba i Reason, gör det. Ja. Bli mästare på ditt program liksom. För att alla programmen kan samma saker. Det finns vissa saker som ändras lite grann sen. Men man ska inte hålla på och hoppa omkring. Och det är bättre att bli mästare på ett. Gräset är inte alltid grönare på andra sidan. Nej, nej. Och det, alla är lika bra. Båda plattformarna är lika bra. Det finns liksom ingen skillnad. Sådär. Nej. Du, Stormbridge, alltså vi skulle kunna sitta och prata 2 timmar till. Ja. Men jag är jätteglad att du tog dig tid att vara med i Backspin. Ja, det var supertrevligt. Ja, vad härligt. Mm. Tack så mycket och rock on. Tack själv.